Måndag och ett nytt avsnitt av Eurotalk har vi här, och det är en fullmatad panel med hund i mitt knä och Makoto inte riktigt i Noahs knä, men i soffan. Snart. Vilken bild jag fick nu. Det hade varit underligt vilken startprogrammet det hade varit. Ja, verkligen. Men, är det Eurotalk-debut för? Jag tror det. Hon verkar ju vara väldigt exalterad. Och skygg för kameran. Men ja, verkligen. Va? Ja, med all rätt. Du har ju blivit hunden på gamla dagar, va? Ja, efter att ha varit kattvän. Allergisk. Nej, fy fan. Det går en gräns där. Ja, ja, vi ska inte gå in i någon så här katt versus hund. Nej, men jag levde väldigt länge i hund och är fortfarande på pappret hundallergiker. Men sen så inser jag nu att jag är inte det längre. Och det handlar inte bara om att du har en hund i din famn, utan det dök upp en hund i familjen. Mm. Falsk allergiker i halva livet alltså. Ja, eller fake. Kan man inte vara? Jag hade alltså, de säger att man kan växa ifrån det då, men det är sånt. Men det där, sådär. Jag blev ju också så här, vet du, diagnostiserad som hund eller pälsallergiker när jag var liten. Precis, päls och, ju allt päls ja, var ju och det, liksom, och det konstiga var att det här kom i en timing innan jag skulle skaffa en katt när jag var liten då. Mm. Och då började jag tänka efteråt, för det känns som att, men vänta lite, jag är inte allergisk. Ja, precis. Smart. Det här är lite smart. Man en kompis till läkare och göra en fejkundersökning och sen dra fram. Men alltså, det är jättelätt. Man sitter och ritar de här liksom, vad heter det, med någon sån här bläckpenna så här på armen eller vad det är man gör och sen bara. Mm, precis. Ja, men du är pälsallergiker. Jag hoppas. Ritar. Jag säger att de rispar. Jag gjorde dem så gammal jag. Det var bara zzt. Det rispades ju på den tiden. Du fick du blev ritad på med en penna. Wow. Det där var samma ljud Christian gjorde när han beskrev att Muriel var klar för Fiorentina. Ja. Ja, tips då kanske till alla föräldrar när ungarna börjar snacka om att vi vill ha hund och vi vill ha katt. Och vi bara säger, men du är allergisk, då inte. Ja, beror på hur ärlig man vill vara mot barnen. Kul att ha det här, Makoto. Ja, jättekul att vara. Vi ska snacka all möjlig fotboll, men du får trycka in lite extra alla liga. Så då. Ja, jag blev väldigt glad när jag såg att det var FA-cup-helg istället, så att vi inte kommer fastna det i ett Premier League-segment. Det går nog att fastna där ändå. Så att. Du, Christian, vi är snart uppe i 10 000 prenumeranter på YouTube. Ja, det är helt absurt att det ska ta så lång tid. Jag vet inte om det är underbetyg åt någon i alla fall. Om det är till oss här i studion eller om det är till dem där ute. Eller om det är till oss båda kanske. Eller till YouTube, vad fan vet jag. Kanske. För det är väl en YouTube-kanal det där, om jag förstår det hela rätt. Så är det ju. Mm. Det finns en del som undrar vad vi gör när vi når 10 000. Men du menar, det ska vi redan vara klart. Det ska snarare vara straff. Ja, det kanske det ska vara. Men vi hade ett förslag här faktiskt från David Byström. När ni når 10 000 måste alla i panelen återge sina bästa / respektive sämsta stund i Eurotalk genom åren. Inom parentes ska Göran Borrell får inte ta något om Serie B när väljer bästa stund. Alltså bästa stund i programmet? Jag tänker så här erfarenhetsmässigt. Alltså, okay. Om man har varit med om det. För annars tänkte jag säga att om det var bästa sämsta stund i Eurotalk, det skulle vara helt omöjligt att komma ihåg såklart. Ja. Du som har gjort 1 miljon avsnitt har ju svårare än. Ja, nej, men alltså, direkt. Jag kommer ihåg när vi pratade, eller jag var inte i studion, jag satt i kontrollrummet. David och du pratade om Calciopoli. Och du, vad ska man säga, inte vurmade för, men du är liksom så här, det är en del av världen och du nästan så här, gillar hela cirkusen. Och David blev ju liksom, du är nästan förbannad. Ja, och det var många år sedan och han var lika förbannad förra måndagen och Chelsea-förtvivlad. Så att, det kan ta till lite inte då. Nytt under solen. I studion då. Ja, men förtvivlade supportrar, det är alltid förtvivlade supportrar. Mm, det har vi gott om här. Ja, Martin, vad pysslar du med där borta? Nej, men jag började och fick fram lite siffror här, men jag hittar inte. Jag måste ju ta mer tid. Okej, vi får se om du lyckas. Noah, du har skrivit en väldigt intressant artikel eller reportage eller en granskning, måste jag säga, om de lite lägre divisionerna i landet och importer från Afrika framförallt. Precis, vad det nu handlar om. Det var rätt många spår parallellt där. Ja, precis. Ja, men det var väl snarare om den här systematiska införseln av
amatörspelare från framförallt afrikanska länder till lägre svenska divisioner. Som ju är någonting som har många problem. Därför att det är förbjudet att spela med spelare som är i Sverige bara för att spela amatörfotboll. Enligt svensk fotbollsbestämmelser. För det förstör serierna på ett sätt tycker de. Men även för att många av de här spelarna far lite illa emellanåt. Eller till och med mycket illa kanske. Mm. Det var intressant. Tack. Att läsa. Vad kul tyckte du? Kan jag rekommendera alla? Har ni läst den? Ja, jag har läst den. Mm. Vad tycker du? Jag tycker den var bra. Nej, men jag tycker den är bra. Och så här sagt, vi pratade lite om det här innan. Liksom, det här är ju att skrapa lite på toppen av ett isberg. Liksom. Det här är ju förskott i alla år. Liksom. Och rovdriften är enorm. Jag menar, det Nova får fram i Sverige är ju jättebra i Sverige. Men det är liksom, som sagt, det som försiggår i Sydamerika, i Afrika, till med mindre nogräknade länder. Så jag har hört sådana skräckhistorier om saker som är, ja, det är fruktansvärt. Så därför ibland när det pratas om problem med fotbollen så kan jag tycka ibland att man, alltså jag kan inte riktigt bli upprörd om Infantino hjälper PSG med bokföringen när jag vet att sånt här försiggår liksom. Så mycket större problem. Så att det är rovdrift på afrikanska spelare eller för länder, det är helt enkelt underutvecklade länder. Mm. Och sen så är det ju också unga spelare, inte bara från underutvecklade länder utan även från andra länder där jag tycker att det är sånt som vi måste ta mycket större grepp om, måste man hålla på. Ja, för att jag vet fotbollsspelare på den absoluta toppnivån, till och med Zlatan har pratat om det, att man är som en köttbit och man bara fraktas och sådär. De får ju väldigt, väldigt bra betalt och lever ju ett liv som väldigt, väldigt få i världen kan leva. Men så finns det ju då de som är liksom i botten av det här som och då man verkligen kan prata om liksom, det är handelsvaror som bara skickas. De får något att äta och tak över huvudet typ, men de skickas runt i världen. Ja, i många för fall värre, många fall mycket värre än så, 10 000 ja, men det är väl det här, blir en stjärna. Precis, det är väl det här ärkesyniska det hela som Martin pratar om där också, att i hopp om att göra egen vinning på de här spelarnas eventuella potential. Ibland vet man att den inte ens finns, men man tjänar pengar på transaktionen för att de tror att de ska åka iväg på provspel någonstans liksom. Mm. Så parasiterar man ju på och liksom profiterar på deras desperation eller på deras troligt utsatta vardag från början. Det är klart att det är ju, och det är en jätteindustri liksom, som du säger. De få mätningar som finns, det är väldigt svårt att kartlägga, men som jag refererar till där är ju någon afrikansk välgörenhetsorganisation som pratar om att det är uppemot 15 000 personer som lämnar bara Västafrika varje år för att söka, liksom, söka sig mot Europa och förhoppningar om en professionell fotbollskarriär. Och det är liksom en minimal liten bråkdel av dem som ens kommer i seriespel, känns det som. Liksom. Så det tragiska är det här att liksom, det är helt rationellt att de här spelarna gör de här valen. För de har ju i många fall inget annat att välja på. Liksom. De går från en helt, helt säker misär till en möjlig möjlighet, men som ofta leder till en misär. Mm. Någonstans, hur man än vänder och vrider på det här, så det är svårt att lasta dem. Det är svårt att säga så här. Nej, spelarna gör det. Det är svårt att säga att så här, att ja, men de vet ju att det är farligt. Vi skulle ta samma beslut ju. Alla vi skulle göra det samma. När man har möjlighet tar man chansen liksom. Mm. Så det är inte det, utan någonstans måste man hitta ett sätt att övervaka så att det sker under bättre former. Där mindre, de tar far mindre illa. Alltså, och det är kanske det viktigaste fotbollen borde lägga tid på, trots allt. Och då tror jag att liksom, fotbollen är inte ensam om det här. Men vi har ju störst problem med det eftersom det är den största sporten och överlägset största sporten. Så att, och det man hör även folk som har lyckats som det har gått jävligt illa för. Liksom, som, det finns ju många sådana vittnesmål från sådana som blir proffsen. Alltså, ja. Tidigt i karriären var liksom, ja, verkligen fell offer för de här grejerna. Alltså, grundproblemet är att man ska vara väldigt cynisk om man tittar på vad som händer runt om i världen och så vidare. Hur folk utnyttjas i olika sammanhang och alltihopa. Man använder människor eller saker som handelsvaror. Precis för att göra profit på något sätt, utnyttja människor. Problemet verkar ju finnas att människan i grunden på något sätt, den obildade liksom, grundmänniskan, verkar inte se värdet i människan överlag. Om ni förstår vad jag menar. Ja, nej, nej. Ja, det är ju grundmänniskan. Man ska vara väldigt... Det är klart att det är så. Nej, det ska man, precis, man ska också vara klart för sig att många av de som bedriver rovdriften av det är ju också verksamma. Det är också deras enda chans. Alltså, det är klart att det är hemskt det de gör, men det är lätt att sitta här på höga hästar i västvärlden. Ja, men precis. Liksom, alltså, det... och
herregud, det här gnäller jag på om jag fan taxin i semyber liksom. Alltså, det är ju ett skämt. Nej, men jag tycker väl, om man ska hålla sig till fotboll här så är det väl det att då ska vi inte ha ett regelverk eller ett system i Sverige som möjliggör det här på det sättet som det kanske ändå gör nu, även om det är lindrigt jämfört med många andra länder som du säger. Nej, och det är viktigt att det belyser det. Alltså, på toppen, på botten, överallt. Det är liksom volymen av... Det, så det var bra läsning och... Jag inbillar mig när jag läser det att det finns väldigt mycket mer än vad Nova vågar skriva eftersom han måste vara en saklig journalist liksom. Mm. Så att ja. Mm. Vi som kan röra oss på Twitter istället, vi kan ju gräva upp och se. Eller i Eurotalk-studion. Nej, men det kan man säga vad man vill. Ja, men väldigt spännande att läsa. Jag rekommenderar alla som inte har gjort det att göra. Det finns på Expressen. Apropå att tjäna pengar, lite tvära kast här, men har ni noterat att det syns mer och mer dubbla reklamskyltar på fotbollsplanerna? Alltså så här då. Jag tycker det är snyggt. Men alltså, vad är meningen för Leo Vegas att liksom annonsera på båda skyltarna där? Det är inte som att... Köpa så ingen annan kan synas kanske. Ja, i och för sig. Ja, precis. Vi ser ju... Ja, men det är så här... Och så finns det reklamskyltar, ser vi också här nere. Det har ju funnits ett tag, de här som man lägger ner platt, som ser ut som att de vinklas upp. Mm. De man i början trodde att spelaren skulle krascha in. Tror ni att det kommer bara bli mer och mer? Man kan väl sätta upp en tredje? Ta bort rad 1? Eller vad man ser ju ingenting på rad 1 ändå. Nej, snacka impopulär åsikt. Vi har ju pratat om... VARs intåg, att det också kommer att öppna upp portarna för reklaminslag på den vägen då? Jag tror inte det kommer bli mycket mindre reklam i fotboll. Nej. Det är svårt att se. Det här VAR-beslutet är sponsrat av. Ja. Ja. Men det är ju, nu ser jag redan vissa allsvenska arenor. Är det Konica Minolta sponsrar vid Kalmars hörner tror jag. Hörorna. Det är en gammal klassiker ju. Ja, men. Ofta att på lite den här klubbar att den här hörnan presenteras av Ica eller... Ja, men Stoke har sponsrade byten tror jag. Ja, men det har Norrköping också. De har ju PPB, liksom, vi tillför ny energi till laget, liksom, bemanningsföretag. Bollen levereras av... Sånt där stör mig faktiskt lite. Jag tycker det är som att man tittar på Aftonbladets sajt. Jag har inte sett någon annons där, vill jag tro. Nej. Inte medvetna för jag kan inte minnas, för man tittar och läser så dyker upp någon hel skärm, man bara aj bort och så vidare. Jag tänker att den effekten är ganska liten, så att, men jag vet inte, jag störs inte så mycket av det, så att, det kan vara mer, och jag tror inte jag kommer störa så mycket av det heller om de visar ett VAR-beslut och vi får se och följa själva VAR-beslutet och det ligger en logga nere med sponsorn nere. Det kan jag också leva med, men det är klart att vi gränsen för reklam har vi redan passerat egentligen. Och tittar man på fotboll så är det ändå relativt reklamfritt mot att titta i en valfri sociala mediekanal eller någonting. Alltså man orkar inte läsa någonting längre. Nej. Och man inser ju... Snart kommer dina åsikter att vara sponsrade. Ja, exakt. Men jag tror att... Jag är än så länge helt oköpt. Vi går ju också, om man tittar på liksom media i allmänhet. Vi går ju mot att många klubbar vill ha mer och mer liksom egen content. Att man vill styra sin egen content, göra andra saker. Ja. Och en sån utveckling av medielandskapet innebär ju automatiskt att du kommer se mer sponsorer. Mm. För att klubbarna själva har ju inte någon sorts journalistisk ådra, om man säger så, eller på något sätt. Utan de vill ju maximera klubbens profit, och då vill man kanske, då blir det ju mer. Det här var för övrigt en fullständigt galen match. Jag såg inte. Den var intressant. Det var 5 mål i när de gick till halvtid. Kan vi flagga för det, apropå reklam? Kristoffer Svanemar var på den här matchen och gör i Destination Europa. Och så kommer det komma ett program om just det. Men ni förvånade att ta 5 mål en holländsk toppmatch i en halvtid? Jag trodde jag var normalt i stånd. Förvånad, men den var ju ändå galen. Liksom. Ja, och det blev ju tre. Det var väldigt roligt att kolla på. Ja, jag förstod det. Jag satt också i och med att det var FA-cupen så halkade man in på andra matcher. Ja, exakt. Lite grann här. Jag skulle kolla Alexander Isaks debut för... Willem II, eller vad säger man? Ja, precis. Ja. Så jag kollade på Utrecht som tränas av Dick Advokat, vilket jag inte känner till. Och mot Willem II. Och fan om inte allsvenskan är minst lika bra som de här lagarna. Så jag kan inte se mycket kvalitetsskillnad. Till och med så att jag tycker att många svenska matcher är mer välspelade än den här. Han fick ju 30 minuter innan. Han var bra när han kom in. Pigg som 17 som backar dem tillbaka väldigt djupt. För de hade ju vann ju med 1-0 på bortaplan här. Men till att börja med spelaren som han konkurrerar med på topp där då, som hette Vasilis Pavlidis på lån från Bochum, som också precis kom dit. Det ska inte vara några problem för honom att konkurrera ut honom baserat på de 70 minuter han fick spela.
Men i övrigt så... det var verkligen det som var slående i övrigt var att kvaliteten på den här matchen var... Jag håller inte som, liksom, ett allsvenskt mittenmöte då. Så speciellt mycket sämre än det här. Är MLS bättre? Ja, det ser jag nästan aldrig på, så du vet. Men jag vet, Martin, du har ju pratat om det, att den holländska ligan, visst, topplagen Ajax som är, de är nej, men, de har ju men resten är... Topplagen har också tappat. De är väl lite på väg tillbaka, så jag funderade på det, om det... Och när vi kommer se det nästa steg då, att holländsk ungdomsfotboll nu har tagit steg, eller liksom, att det kanske blir bättre. För jag är helt med dig, att det är ju... Det är individuellt sett skickligare än allsvenskan, men totalt så är det ju samma liksom. Ett bottenlag i holländska ligan skulle ju inte ha, jag vet inte fan om de är bättre bottenlag. Alltså... Ja, men till och med liksom, ja, men taktiskt också sådär, utan att jag kan se exakt allt som händer, så liksom, så tycker jag att det var slafsigare här i Sverige. Det var liksom... Vad beror det på, tror ni? Det ekonomiska aspekter, eller har de halkat efter i utveckling, eller? Alltså, jag ser inte så, men det man har hört av folk som ser lite mer, det är att de fastnade i en modell som vissa klubbar i Sverige stod efter, som inte var ledande längre. Och de var ledande under en period. Och sen dessutom då, vilket de säger, så var de, lyckades de sämre relativt sett med den modellen också. Mm. Och det är det som hände. Och sen på det som du säger, tidigare så köpte de kanske de bästa talangerna. Så det var naturligt att Romario och Ronaldinho var i Holland först liksom. Ronaldinho kanske aldrig var det, förresten, PSG, men Romario var ju det. Och Ronaldo var ju det. Mm. Man började ju där, och den liksom... Suarez började där också, inte länge sedan. Ja, nej, exakt. Den tillräckligt länge sedan för att man skulle säga att det kanske... Alfonso Alves gick dit, och sen... Precis, till Middlesbrough, innan han blomsade upp riktigt. Ja. Vann väl guld? Han började ju faktiskt hos oss. Ta inte bort det. Sju mål den från oss. Åtta mål hos oss. Ja, jo, jag vet, men... Nej, men det är väl samma. Men det är kul att de får spela, för det är, nu är det centrala. Han har testat i Dortmund. Det var, tycker jag, rätt beslut där och då. Fast han var det fel, men där och då var det rätt beslut. Han var inte den supertalang ännu då, som Pulisic eller Bruno Larsen är, eller de här som har Jadon Sancho som har slagit in. Men det betyder inte att han är... Han är 19 liksom. Alltså, hetsen som har varit kring honom är ju helt bisarrt också. Att folk verkar ha trott att men han skippade Real Madrid och går till Dortmund. Bra val så han kan få speltid. Nej, nej. Liksom det... Han kommer inte få någon speltid. Det är det absolut jo, det kunde han ha fått om han var bra. Liksom. Ja, men på den nivån. Och det kan man ju inte kräva eller tänka. Nej. Titta på... Alltså, det är ett perfekt... När man kostar 100 miljoner, då är det inte konstigt att folk tänker att han ska starta i Dortmund. Nej, jo, det är den största transfer från Alfa. Det är inte. Men det är inte garanterat att han spelar. Nej, absolut inte. Men jag tycker inte det är konstigt att det blir en hype runt Isak när han är den största försäljningen från Alfa. Hypen kan jag köpa, men alltså förväntningen och de här liksom otroligt kortsiktiga förväntningarna om att han ska börja liksom komma in och spela och konkurrera om en plats. Men jag tycker olika saker. Det är inte som att han är borta ur fotbollsvärlden. Nej, det tycker jag absolut inte. Förväntningar är väl en sak, och det andra var ju den rimliga analysen av det hela. Han gick till en klubb som har en både lång och närhistorie av att släppa fram väldigt unga spelare. Så jag tycker det var helt rimligt att tro att när de lägger 100 miljoner kronor på en spelare, då är de övertygade om att han ska kunna spela. Och att han dessutom då nosade på laget för bara ett år sedan ungefär, när han fick en del chanser att spela. Då tänkte man att ett mål där så kanske han plötsligt är han liksom mycket närmare speltid. Och att man trodde det då, att det finns liksom, det är klart, det här var inte riktigt samma raketfart som man hade hoppats på då, att han fick ta ett steg tillbaka. Det finns ingen besvikelse kopplat till det för mig. Det är mer att det blev på ett annat sätt. Sådär. Och sen kommer det ett år för sent. Han har varit i frysboxen lite för länge nu, tycker jag. Ja, men fortfarande, för han speltid i som 19-åring, så är det fortfarande bra. Det är det absolut. Det är inte som att han har gått omkring och varit dålig i reservlaget, eller var han 5 mål på 11 matcher där eller något sånt där. Nu under, och han får ju spela i reservlaget, han får liksom träna i den här miljön. Och det ger honom jättemycket. Ja, men det har hållit på lite för länge. Ja, såklart. I somras då, säger det. Om det förra året var för tidigt. Jag håller med dig, somras hade varit bra. Ja, men det håller jag med om, att det kom ju för sent. Han ströks från CO-listan. Det var liksom en definitivt, där skulle det ha varit klart. Men herregud, vi drar... Jag tror att han har ju inte varit talang på nivå med Jadon Sancho och Pulisic som är. Men det är inte så, det är ingen skam. Jag tycker fortfarande man ser saker i hans spel. Alltså, det var ju länge sedan, av förklarliga skäl, länge sedan man såg honom spela ordentligt. Men det var en halvtimme igår, så det är mycket grejer som man direkt ser skillnad på honom och många andra spelare. Alltså, så det ska bli väldigt kul att se hur han mognar då i ytterligare seniorfotboll här. För jag är rätt övertygad om att han får starta framöver. Titta på vad Ödegård har gjort där. Han är på sitt andra år på lån nu. Och är i Vitesse och leder ju liksom... alla möjliga statistiska kolumner det pratas om, jag vet, bland vissa holländska sportjournalister och sånt, att när Frenkie de Jong lämnar, då är det Ödegård som ska in, betala liksom, kosta vad det kosta vill. Sen vet jag inte. Han är 98.
Ja, och han kan man inte räkna ut än. Och han har alla räknat ut för 3 år sedan redan. Att, men det var... Ja, alla och alla. Jag tror man ska också akta sig för det där. Nu var det också någon ISPN-journalist eller någon som sa att det här är Isaks sista chans. Bla, bla. Det är bara dumheter. Och man ska ihåg att det är 1 eller 2 personer som säger så. De flesta förstår att han är 19 år. Jag hoppas att du har rätt, men det allmänna... Nu kan man ha ett dåligt Twitterflöde kanske. Det kan se över dina... Det är jag måste se över mitt Twitterflöde. Kul va? Ja, det är kul. Vi ska titta på Europatipset innan vi går till England. Och här var utdelningen på Twitter. Det blev ändå så. Det var, jag vet att i Eurotalk Weekend så pratade ni om att det var en knixig kupong på förhand. Och det håller jag verkligen med om. Utdelningen blev ganska låg för att det var ju många av favoriterna som vann. Trots Crystal Palace skräll då, kanske man får säga, även om oddsen var ganska jämna inför och sådär. Hade man vetat startälverna så hade man ju velat gardera. Helgardering på Atalanta-Roma var ju väldigt klok på förhand, tycker jag också. Och lustigt är att Gusten pratade om att jag sätter den här gaffen då 1-2, bara för det så kommer det sluta kryss. Och så hämtar Atalanta upp 3-0. Och det är dubbelt tungt för Gustav. Och Torino inte vet så, att du flaggade för att den kan sluta hur som helst också. Det var lätt att förutse de potentiella skrällarna. Vi kan inte täcka upp för dem och då måste man spela rationellt. Mm. Jag spelade ett större system, jag hade ändå bara 12 rätt. Det, liksom. Ja. Och Christian studsade tillbaka förra veckan. 2 till 9. Så till var man besviken. Ja, det här ser bättre ut. Det var väldigt bra. Men, likförbannat, 2 italienska missar, inte bra. Ah. Inte bra, men det var, de var svåra. Men de var svåra också, de 3 matcherna var ju svåra. För Lazio-Juventus var också en svår match. Ja, men det visste man ju att det skulle sluta som det slutade. Men vi flaggade i programmet då som vi gjorde för att Juventus, vilket de gjorde, eventuellt också roterar lite för att koppa matchen mot Coppa Italia-matchen mot Atalanta på onsdag väl. Att den, eftersom det försprång de hade, att den var viktigare nu läget liksom. Och det gjorde de ju också. Så att, det var en riktigt, riktigt rolig match faktiskt att se på. Den var roligare än Atalanta-Roma på ett sätt, för att man blir lite beklämd när man ser det. Det är lite för enkla mål. Ja. Även om jag måste säga att jag gillar ju, både Sagnolo och Gomez gör ju bra matcher. Mm. 11 rätt på David och så ser vi då 10 rätt på resten och 9 där på Christian då, som sagt. Så att, det är ju ändå bra jobbat den här söndagen. Se om vi har någon totalställning att visa upp och... Han är 16 före just nu. Ja. Han är bra, det måste man säga. Snitt på 9 är ändå bra. Alltså. Mm. Man håller en jämn nivå där med 3 raka 10. Mm. Men bra spelat. Det var en rolig söndag, fotbollsmässigt. Ja. Det hände mycket där. Men nu går vi vidare till England. Där har det ju, som Noah sa, varit FA-cup-helg. Det är ju också vid slutskedet av transferfönstret. Det stänger ju på torsdag, blir det va? 31. De flesta europeiska fönster stänger ju då. Och Arnautovic i West Ham åkte ju på en riktig käftsmäll mot Wimbledon. Men Arnautovic har ju varit snack om att han ska till Kina. Nu blev det inte så. Han stannar och förlänger dessutom. Oklart hur långt kontraktet var. Jag tror inte de skrev det. Det var också kul att se att dels så la han ut på sin Insta-story långt mer än att jag har beslutat för att stanna. Det här är mitt hem och jag älskar West Ham så himla mycket. Och han la ut en video på West Hams sociala medier också när han förklarar att så här, ska jag inte lyssna på allt runt omkring. Jag vill stanna här. Och så här. Ja, han fick det. Det var väl inte. Det finns ju 2 sidor av den där mynten. Ja. Eller av det myntet. Såklart. Men vi pratade lite om det förra veckan här med de här jätteövergångarna till Kina. Mm. Och att det känns som att det finns väl också en del statistik som talar på att de är avtagande på, liksom, på något sätt. Att det, så det är lite förvånande det här riktigt nästan, tyckte jag, att han skulle gå dit för så mycket pengar. Men bra för alla inblandade parter, utom Arnautovic familj och framtida barn kanske, att han tackade nej och stannade. Han fick väl förmodligen inte så dåligt betalt här heller. Nej, precis. Chicharito snackas det om ska till West, eller till Valencia. Får vi se hur det blir med det. Det var ett tag jag tänkte så här, hur många klarar West Ham att bli av med? Nu kanske de får behålla.
Ja, de borde försöka göra sig av med, som de försöker göra sig av med, Andy Carroll såklart. Mm. De sitter på en ganska stor lön, men som de försöker rea ut för 2 miljoner pund. Men han är ju 30 nu, Carroll. Så att, det är inte så många som pallar ta den där skraltiga kroppen längre. Nej, precis. Ja, sen hade vi då Arsenal Manchester United i fredags, där Manchester United vann. Och, vad bra de ser ut. När Manchester United går som tåget så är Arsenal fortsatt Arsenal. Det är lite upp och ner och så där. Ja, men nu är det skadesituationen som upptar väldigt mycket tid här nu. Jag pratade ju redan innan skadorna kom om att man var någon mittback kort då, beroende på spelsystem och så vidare. Och med skadorna nu så är man ju sjukt många mittbackar kort och även ytterbackar kort. Så att nu ser det väldigt oroväckande ut. Och redan innan fönstret började så pratade vi om att det måste handlas. En mittback i alla fall var det som var aktuellt där. Och då, det måste en hel backlinje. Nu känns det som att det finns att göra fram till torsdag, man säger så, va? Och det får vi se om någonting händer. Det pratades ju Cahill då, men också bara befinna sig i den här situationen att du handlar och köper spelare som du egentligen inte vill ha. Jag tänker på sådana som kommer in sent under ett fönster och du blir desperat och köper Daniel Welbeck liksom. Och sen måste du ha Daniel Welbeck i några år. Eller det tar tid att bli av med honom i alla fall, för du vill ha tillbaka dina pengar. Och jag tänker också det med Cahill, med all respekt för Cahill, han kanske skulle kunna fungera jättebra, men att bli sittande med spelare som man egentligen inte har valt, det är därför man har sportchefer. Och apropå sportchefer, ja. Monchi snackas det. Ja, vad ger du för det? Jag ger inte speciellt mycket för det, för jag har väldigt svårt att se att han skulle lämna Roma om han inte skulle bli borttvingad, men att han skulle lämna Roma precis nu när han har i somras byggt om så otroligt mycket och verkligen sagt, han går ju på någon slags planka. Han har gjort en chansning. Det är ju en kalkylerad risktagning han håller på med. Men jag tror han är ganska säker på att det där kommer att bli bra med tiden. Och så tror du att han tror att det blir en större hävstång i Roma än i Arsenal? Ja, han kanske, du menar att han skulle vilja tillbaka, det är en större klubb och mer pengar och han får Emery och han får och så vidare. Och så frågan är om han får så mycket mer pengar. Nej, men Roma har ju potentiellt sett en jättepotential, eftersom det är en global stad och det har lite Paris och lite städer som har en global appeal som funkar. Men här och nu så är ju tillväxten och utrymmet potentiellt mycket större i Arsenal. Det är ju en större klubb än Roma just nu liksom. Jo, men så är det. Så det är runt upp, världen. Liksom. Ja, så är det ju, va. Om man nu återigen då får göra någonting, men han har ju faktiskt fått göra grejer och köpa grejer. Absolut. Under tiden i Roma. Det kan man ju verkligen sätta ett frågetecken på om man får plus minus nolla i Arsenal. Då kanske han, i och för sig tycker han att det är kul också, för han är sportchef och gillar att deala, va. Men jag tycker ändå att han skickar en väldigt konstig signal om han släpper, när han precis har helrenoverat, eller i alla fall nästan till helrenoverat Roma, att han då skulle dra, det är ju då drar han med på CV:et eller? Nej, det ser inte alls bra ut. Alltså det är ju förlorad trovärdighet. Jag tänker för kommande, det beror ju på hur många klubbsessioner han tänker ta till. Han kanske känner att han börjar närma sig slutet. Ja, vad du säger, samtidigt som jag tror att de flesta skulle titta på det utifrån och tycka att vänta nu, Arsenal, det där är ju potentialen större. Det är som att byta till ett bättre lag efter ett år. Det skulle väl inte kanske nödvändigtvis bli så dåligt i CV:et. Även om, men det går ju att kommunicera det är klart att det går Roma, att kommunicera. Roma, det var jättebra, dit. Men Arsenal, jag kan inte säga nej till sån chans liksom. Vad vet jag? Men det ligger något där också, alltså, om man tittar på Arsenal, vart de borde vara eller vad supportrarna förväntar sig eller borde förvänta sig, då ska det ju vara ett lag som slåss om titlar, alltså i grunden. Nu är de inte nära att vara där, men de ska ju vara där. Roma och Sevilla, om vi tittar på Montes tidigare klubbar, de har ju inte samma, alltså, normaltillstånd eller deras plats de ska vara på. Det är ju liksom slåss om Europaplatser, kanske liksom hålla sig upp och även kanske göra en viss profit, hitta lite billigare spelare som man sen förädlar och säljer vidare. Jag undrar ju om en typ som Montes, som uppenbarligen gillar att plocka in väldigt mycket,
sålla. Och nej, det är också sen, liksom, en legitim poäng. Ja, men alltså, sidan, så skulle det vara rätt för ett lag som jag håller med. Borde ha grundambition? Å andra sidan så, är det ju, så beskriver det ju vad som borde vara Arsenals verklighet här. Men den ser ju inte ut så. De använder ju inte sina pengar på det sättet. Ja, men de borde... De handlar på ett sätt som gör att de mer eller mindre begränsar sig själva till en budget som skulle passa Monchis kunskap liksom, eller arbetssätt ganska bra. Nej, men vad kort ut så känner jag att han passar bra... När du inte är på toppnivå så kan du vila dela med er. Liksom. Mm. Mm. Men de beter sig inte som att de har mycket pengar som helst rör sig. Men du värvar ju inte en Aubameyang för att förädla honom och sälja vidare. Ja. Ja, han, det, och det vill han göra. Han är en kuppsportchef och inte en ligatitelsportchef. Det är det du säger. Precis. Det måste jag säga att jag... Där är jag beredd att hålla med. Min känsla är att Monchi är ingen du vinner ligatitlar med. Det är, så känner jag absolut att det är. Och han släpper dem för tidigt för att göra en bra affär. Ja, han är för sugen på... Lite Sabatini, inte lika mycket, men hyfsat nära. Säg Torreira till exempel, eller Guendouzi eller någon som har slagit igenom lite den säsongen. Om du hade Monchi som sitter i den sitsen, han har hittat den spelaren. Sen kommer, säg Paris eller City kommer och knackar på med dörren med väldigt mycket pengar. Han har inte tvekat att göra profiten och sälja. Alltså, jag vad har han för arbete? Så har det varit Sevilla. Så det är för tidigt att säga att man är så Roma. Ja, absolut. För att i Sevilla var nödvändigt att göra det, så det är inte säkert att man måste ju också anpassa sitt sätt efter lite förutsättning. Ja. Men jag håller med. Poängen är liksom, ja, frågeställningen är legitimast. Alltså, jag förstår inte det här. Hans beslutsfattande, det hela. Han är ju inte den som sätter liksom, behovet av att sälja spelare till liksom, vinst hela tiden. Det måste han ju anpassa efter klubbens ekonomi. Ja, och det som hade blivit att han hade passat bra i Arsenal, det är att de inte har ambitionen att gå minus på spelaraffärer till exempel. Så på det sättet så är han ju alldeles utmärkt för Arsenal. Ja, men är det Arsenal behöver? Nej, verkligen inte. Nej. Men ledningen har klätt ut klubben till. Ja. Så är det ju precis en sån här sportchef de behöver, skulle jag säga. Ja, om du ska acceptera att den ledningen och den ambition de har idag ska vara där som Arsenal borde utom. Då hade du behövt det. Och det finns ju zombies på läktarna. Det finns ju också en annan aspekt då. För att, om vi säger att utfallet är plus minus noll i alla Sevilla, Roma och Arsenal, så är ju omsättning på affärerna mycket större i Arsenal än vad de är i Roma som var större än Sevilla. Mm. Så att som en sportchef av Monchi, det är också en legitim poäng att göra att han skulle han förhandla i Arsenal, då skulle han kunna röra sig med större summor men ska hamna på samma resultat. Och då vet man aldrig vad som händer, för om du är en sportchef som fungerar fint på en nivå och sen ska du upp en nivå och sen helt plötsligt gå ifrån det där att ha pengar, det är fan inte lätt. Jag tror att han är duktig på just det, men jag tror mer att han är sämre på just det här köpa och behålla. Som jag tror att om man ska vinna titlar så måste man köpa, behålla, sälja av rätt och så här. Mm. Han känns lite för trigger happy, som jag tycker att Sabatini gjorde enormt bra jobb med Roma, för att han byggde ju liksom, resan de har gjort som klubb hade ju inte varit möjligt utan att köpa och sälja. Men det är inte långsiktigt den bästa grejen, tror jag. Och titlar vinner man ju när man genom att jobba långsiktigt också, både som klubb och som sportchef. Och det är ju också en signal som Monchi skickar i sådana fall om man skulle lämna efter två säsonger, att det är ju inte så att det är omöjligt. Jag skulle säga att chansen att vinna alltså Arsenal-Roma, säg att den är 50-50 och vinna ligatiteln, det är ungefär lika stor chans. Du måste förstå att du måste stanna då längre än två säsonger. Att han då visar sin icke-långsiktighet genom att liksom stressa vidare. Men jag tycker emot det ska vägas att så här, jag är absolut inte, att vinna titel med Roma i Serie A känns längre ifrån att vinna Arsenal i Premier League. Mm. Tycker jag. Det är det ena. Det andra, däremot håller jag med dig om, det var därför jag frågade om det här med potentialen på klubb. För att Roma är ju potentiellt sett en klubb som går längre i Champions League lättare däremot. För att Roma är i sin... För de är i Champions League. Ja, de är i sin liga de lättare där. Mm. Roma har ett globalt varumärke som jag tror på sikt är lika stort som Arsenal, så starkt som Arsenal. Roma är staden Rom. Det är större än vad Arsenal är av London, tänker jag då. Liksom. Så det är därför jag undrar hur du värderade det. För det måste någonstans tala för hans... För någonstans vill man ändå vara... Annars kan jag tänka så här, är du sportchef? Du vill ju ändå vara vid de största borden. Liksom. Jo, det är ju trimmt, precis som spelare. Ja. Du vill vara det högst upp, det tror jag också. Och Arsenal är just nu ett större bord än vad Roma är. Ja, men det är verkligen inget dukat bord. Det är det som är bekymmersamt, måste jag säga. Eller det är dukat på kronkevis, liksom. Att bara befinna sig i vad som visar sig vara en ganska kritisk transfer, ett kritiskt transferfönster,
och du har helt plötsligt, alltså inte bara då lite stökigt eller du har haft otur med skador i din spelartrupp, utan du har inte ordning på klubbledningen. Det är ju liksom det, alltså det är ju sånt jävla underbetyg så att det finns ju. Och där delar jag din bild absolut. Det gör jag mig så både förbannad och på ett sätt också. Jag är också överraskad. Jag var på väg att säga att jag kanske inte var överraskad. Men jag är överraskad faktiskt att, att man kan gå på den liksom, det men, kriget då, efter Gazidis. Liksom. Vad fan. Vi har ju varit inne på det förut här. Men det är ju fortfarande det som händer just nu med Arsenal, tycker jag, igen. Här, att det är den här förtäckta ambitionslösheten hos dem på något sätt. Alltså, och det sättet som hela klubben drivs på. Som, jag har ju dragit hårda paralleller till Newcastle förut. Att det är en sorts mer muskulös version av samma klubb på det sättet att det verkar ju inte som att enda målet här är att Arsenal ska vara så bra som möjligt hela tiden, utan lagom bra, och man nöjer sig med att inte vara så bra som möjligt. För att gå så mycket profit som möjligt. Förmodligen, ja. Men det är, ja, det, och det är ju som sportchef då att välja en klubb som, där man får jobba med händerna bakbundna på det sättet, där ja, men din uppgift är inte att bygga ett så bra fotbollslag som möjligt, utan det är att bygga ett tillräckligt bra fotbollslag med de här pengarna. Det skulle jag inte attrahera speciellt mycket av Monchi heller. På det sättet skulle jag hellre vara kvar i Roma, som i alla fall tycks ha ambitionen att vara så bra som möjligt hela tiden. Men ur den synpunkten passar ju Monchi, som du säger, perfekt. Ja, det var det jag menade. Mm. Mm. Ja, det pratas ju också om Ivan Perisic till Arsenal och vad man behöver. Ja. Ja, en bra Perisic kan vara jättebra att ha, men en Perisic som hänger läpp, han vill jag fan inte ha, kan jag säga. Det är min version av den. Jag kan gilla honom egentligen, va? Men jag tycker att han har visat dålig mentalitet egentligen, i, alltså inte bara den här säsongen utan även förra säsongen. Han är för ojämn. Mm. Han har någonting annat i sig och hamnar ju i den här situationen inte på, av han får skylla sig själv helt enkelt. Sen om man säger att det är synd om honom eller han hänger läpp för att han inte kom iväg till United förra sommaren. Det var ju länge sedan det började pratades om United honom. Och man fortfarande går omkring och är sur för det. Men det är ju bara konstaterat att hans formkurva är ju liksom, i Inter är ju, har ju gått, inte rakt ner, men hyfsad sluttning på den. Ja, nej, jag tycker också att han har varit överskattad Inter också hela tiden. Alltså, jag tycker att den fick de bud de pratade om det nu stämde. Var 50 miljoner euro? Ja, men 30 miljoner säljer honom, för han blir aldrig någonting i Serie A på det sättet. Däremot så har han ju egenskaper som skulle passa bättre, inte just i Arsenal, men i Premier League. Eftersom han är ett starkt fysiskt duktig mot den, bra på att ta sig ner runt på sin kant. Det finns ju en större användning för honom. Men jag håller med också om att det är oroväckande hur stor dippen är formmässigt hela tiden. Ja, för nu är han ju bortanför en säsong. Ja, men och en säsong är också en jävla lång dipp. Helt. Det är liksom, är du med? Ja, men det är också den som maxar på en säsongsdipparna, det är ju Hazard som checkar ut och så skiter han i det. Och sen så checkar han in. Han är ändå bättre. Jag vill säga ingenting. Men så att, nej, det håller jag med om. Och det är ju fel fokus. Jag håller ju med dig, Christian. Det måste ju förstärkas och det måste göras nu. Det finns, sist jag kollade bara, så var också Arsenal har ju finansiellt utrymme, fortsatt stort finansiellt utrymme att låna för att köpa spelare, dyra jävla spelare, typ en Liverpool med Van Dijk, värvning. De kan göra det om de vill. Och då, jag menar, då är det ju inte, det är inte på den positionen. Nej. Som vi konstaterar att de behöver göra. Då kanske de skulle be att få låna Miranda istället, ja. Då, eller om de nu är ute efter ett lån eller ett köp byte. Eller köp Skriniar. Eller... Ja, det är det sista. Va? Det är det sista de gör. Ja, jo. Sprängbanken. Ja, de nej, men det är väl uttaget... så lyckligt lottade att de under lång period har varit väldigt bankkompatibla genom att ha en egen bank. Så att det är kanske det de försöker göra igen. Starta en egen bank. Mm. Ja, det skulle de nog göra bra. Apropå värvningar då, så blev ju Higuain klar då till Chelsea. Jag har ju redan hunnit debutera i och Morata till Atletico. Är det klart? Mm. Trots sådana jävla motstånd bland fansen. Precis, de sjöng ramsar. Och då precis, förstår du som att det skulle varit väldigt viktigt för Simeone att få honom? Jag tror att det är bra för Simeone. Simeone sa att det här hängde, till och med, jag vet inte om han har sagt det, men det skrevs i alla fall att det hade hängt ihop med hans beslut och förlänga kontrakt och allt möjligt, typ, att han fick tillgång till honom. Alltså det känns ju som att Nikola Kalinic har väl inte första valet att ta in som en så här backup forward i somras. Är han klar för Monaco när du ställt då, eller? Jag vet inte vad Kalinic ska hitta på nu, det är högst oklart. Men Morata är ju ganska liksom så här low risk, high reward egentligen.
Alltså du får den ju på ett lån, antar jag, ja, att det är väl... Du betalar väl 9 miljoner euro för att låna honom resten. Ja, men du får den på ett lån, du har säkert en option att köpa och så vidare också. Det är en spelare som erkänt kan leverera. Alltså, ja, är det så? Ja, men jag tycker det. Jag tycker ändå det. Alltså, och det är en bra form. Simeone. Intressant också, kostar han 9 miljoner att hyra, ja, låna? För det är det, vi kan gå in på den grejen direkt då. För det är ju det som Higuain kostar att låna från Juventus. Det här dök upp lite för att jag får upprepa det. Folk har lite svårt att förstå, journalister som följer fotbollen in den, har fortfarande inte fått ihop det här med hur man räknar kostnaden på spelare. Men Hugo är ett lysande exempel. Det är en jättebra affär för Milan att släppa den kostnaden. Då har man alltså lånat honom för 18 miljoner euro av Juventus. Vet du varför summan var 18 miljoner? Nej, okej. Okay. Det var avskrivningen för Juventus per år. Så att Juventus har köpt dem för 90, de har 18 miljoner avskrivning per år. Mm. Så det var, om Juventus ska släppa honom på ett lån så vill ju de ha sin finansiella siffra. Alltså de vill inte göra ett resultat minus på honom. För hade de hyrt ut honom för 10 miljoner, då ska de bokföra en förlust i resultaträkningen som är Financial Fair Play. Det som var nu en för time här, Kristoffer, förra veckan. Men den går ju, det är ju resultaträkningen som jämförs i Financial Fair Play hänseende. Så alltså, då hyr de ut honom till Milan för 18 miljoner euro. Dessutom vill ju Juventus då ha Higuains lön täckt på 6,5 miljoner euro netto. Lätt räknat, om vi tar 0,5, alltså att det är 5% skatt, jag tror att det är lite mindre, men då är det 13 miljoner euro som det kostar Juventus. Så han kostar alltså Juventus då 31 miljoner euro om året. Då vill de, den kostnaden vill de ju slippa. Och lysarna av Juventus och skeppar vägarna för Milan. Milan gör ändå rätt som tar dem, tycker jag. Men Milan gör fel i att de trots det sitter och tar över en lön. Han ska höja den till 9,5 miljoner euro. Alltså, Milans kostnader är då 18 miljoner euro i lånekostnaden. Och sen en option på att köpa som jag inte tror var obligatorisk, men de hade det i alla fall. Och så har de kostnaden för lön, som var 9,5 miljoner euro netto. Det är alltså 19 miljoner. Så de har då ökat kostnaden på honom. Sitter Milan med honom nu och så har han inte presterat i Milan. Han är inte nöjd i Milan. Chelsea dyker upp. Perfekt. Så att när han går nu till Chelsea, då tar ju Chelsea över den kostnaden. Det visste ju att det skulle vara 9 miljoner euro. För där har Juventus gått ut och sagt att det blir inga förändringar i finansiellt hänseende för oss. Det vill säga, de hyr inte ut honom till Milan längre, utan de hyr ut honom till Juventus. Då har Juventus tagit över, eller Chelsea tagit över den kostnaden för 9 miljoner euro. De pengarna vill de i sin tur täcka. Och då hyr de ut Morata för 9 miljoner euro. Och så har vi fått med, och det, siffrorna matchar ofta, för det är ju Financial Fair Play blir väldigt avgörande. Det som är fantastiskt för Milan är ju, vilket folk då inte riktigt har koll på. Då köper de Piontek för 35 miljoner euro. Och då tror jag, tittar folk på att 35 miljoner euro är mycket mer än vad de tjänar på att låna ut Higuain för 9 miljoner euro. Alltså slippa den kostnaden. För den har de ju sparat. Men 35 miljoner euro, då tittar de på hur det finansieras. Finansieringen av en spelare hamnar i balansräkningen. Men nu pratade vi 9 miljoner euro i en kostnad för resultaträkningen. De här 35 miljoner euro ska ju fördelas på kontraktet som Piontek har skrivit. Mm. Och det var väl typ 4,5 då, tror jag. Jag tror det var 7 miljoner euro per år. Så redan där har han sparat 2 miljoner euro på att köpa Piontek för 35 och slippa kostnaden för Higuain. Sen har du lönekostnaden på det. Så med Piontek har höjt sin lön från då hade han i Genoa 500 000 euro netto till 1,8 miljoner euro netto i Milan. Men det är ju också netto då, så det är 3,6 miljoner euro som Milan tar. Men 6 månader så det är 1,8 miljoner. Men de sparar ju också 9,5 miljoner på Higuains där. Så i runda slängar har de ju sparat drygt 10 miljoner. Bytt till sig en forward som de kan använda. Det är en lysande bra affär. Och det är också det vi pratar om så här. För till exempel, vi pratade om Tottenham. Jag ska återkomma till det när jag får mer tid att kolla. Men det var ju det här sprunget ur att Anders Bengtsson, som jag verkligen tycker om som person, hade kritiserat att jag tyckte att det firades pengar för Tottenham när de fick spelare skadade och försäkringar. Han tyckte jag skulle bevisa att de hade försäkringar. Det blir svårt att göra, men det är avtal som är... Jag kan aldrig veta exakt hur det är. Jag vet hur försäkringsbranschen fungerar, jag vet hur världen fungerar. Jag kan nog ta fram att vilka försäkringsbolag de förmodligen använder sig av. Kanske AIG som är sponsor på tröjan, jag vet inte. Men vi kan gå tillbaka till Tottenham då, för det som är intressant här blir att Tottenham har ju då... vi pratade om kostnaden av spelare. De behöver få in spelare, tycker jag, eller Arsenal. Mm. Ja, och då kan man ju inte jämföra... Kostnaden för spelare, inköpet är inte det intressanta, utan det är kostnaden för löner, kostnaden för alla möjliga saker. Eller avskrivningar. Och
Jag kommer av mig lite här. Jag skulle komma till något viktigt där. Försäkringsärende. Nej, men det får jag återkomma till, för det måste jag sätta med tid. Ja, Tottenham har råd att handla. Ja, de har ju råd att handla. Mm. Det tyckte jag då. Och det tänkte jag att man får till dig några lite. För att det var ju, vi pratade, jag har inte hunnit kolla det. Jag har försökt kolla här nu. Tottenham pratas ju om att de har så finansiellt. Och Erik Niva säger det efter bredvid andra studion. Jag har aldrig tänkt på att kolla det liksom. Men Tottenham nu, när de får sin i Deloitte där, så omsätter de mer. De omsätter mer pengar än Juventus. Ja. Och då vill jag jämföra sen, är spetsen i Tottenham Juventus, då pratade vi här innan, då håller jag väl Juventus spets lite bättre än Tottenham. Absolut. Men inte mycket, Tottenham har bra spets. Nej, jag håller Juventus också. Men då tänker man så här, om de omsätter mer och de har då i det avseendet då en bättre spets, så kan man ju tro att bredden är bättre i Tottenham, men det är ju där den stora skillnaden är. Tottenham har ingen bredd. Jag funderar på det här. Jag brukar lyfta om Tottenham ju snarare att det har varit under en period här imponerande att de har presterat bättre än, det var vi inne på förra veckan också, bättre än lag som omsätter ännu mer i England, i ligan. Så att relativt till de andra engelska lagen så har de, tycker jag, fått ut mer. Framförallt tittar man på deras lönekostnader och så vidare, så har de fått ut mycket av en trupp som är på lägre kostnader. Men det man säger där då, att titta på att Juventus får en bättre bredd med sin trupp, så tror jag att engelska lag tvingas i regel, rätta mig om jag har fel, betala mer för spelare även på bredden, både bredden och spetsen. Så att det är svårare att bygga en trupp. Men det ska inte vara så stor skillnad. Det är klart att det är lite skillnad är det ju. Eftersom de måste ha viss del. Men det förvånar inte mig så mycket. Homegrown att players. Spurs har svårare att bygga till samma summa en trupp på samma sätt. En sportchef handlar ju på samma globala marknad. Den är ju helt fri, helt öppen. Men det kanske är anledningen till att Lever håller så hårt i pengarna. Att de inte Juventus Juventus sitter ju nu i en position när de faktiskt kan gå till spelare och de är första val. Mm. Men Juventus har gjort den här resan samt som Tottenham har gjort det. Mm. Från lägre nivåer, omsätter fortfarande inte mer än Spurs, men har byggt en trupp för att vinna CL. Absolut. Och jag tror inte att Tottenham har gjort det dåligt, det är inte ute efter. Men där hyllningarna då, för jag ser också då, för jag började titta på rapporten från 16-17. De har alltså 41% av deras omsättning går till löner. Det är extremt lite. Ja, det tycker jag är Levi konstigt. Är bäst betald av alla, överlägset bäst betald av alla i sin roll. Nej, det är väl kritik som börjar riktas mer och mer, tycker jag. Var går pengarna? Lewis och Joe Lewis, ägaren, och Levi. För det går inte till arenan, för det växer inte in här. Det är ju en extern finansiering på det. Nej. Då kommer man bära lånekostnader tids nog. Det faktum att 41% av omsättningen går till löner, det riktar ju mer beröm till Pochettino. Det är så jag brukar använda det. Men däremot håller jag med dig. Klubben som helhet, så finns det ju verkligen ett stort frågetecken för det, att de inte investerar mer, helt enkelt, framförallt inte att försöka bygga vidare på den plattform de har nu. För vad de riskerar att göra, det tror jag är att förlora sin absolut största tillgång, som är Pochettino, som ju ser, han kan också se de här siffrorna, han ser ju också att han är inte i den mest ambitiösa klubben av de där uppe, som han ändå minst ambitiösa, men att han kanske till och med, det här är ett vanligt fenomen tycker jag, att han som tränare då kanske på ett sätt förlorar på att överprestera budget på det här sättet. För då tycker ledningen i klubben, Levi bland annat då, att nej, men det är ju tillräckligt bra så här. Du kan göra bra saker med små medel, så varför ska vi investera mer? Liksom, att han hamnar i en sån fälla där på något sätt. Nästan. Som Arsenal alltså. Vi kommer till Champions League eller vi kommer till Europaspel ibland och går plus. Så att då är det okej. Jo, men de har ju inte samma effekt av en individ. Nej, precis. Och jag vill inte ifrågasätta, för första Tottenham har gjort den, oavsett vilket, hur man använder det. Det är en jättefin resa de har gjort. Den är grym. Pochettinos jobb är fantastiskt. Men han går ju också ut och skyddar den här linjen hela tiden. Ja, men det tycker jag är konstigt. Och det är lite märkligt. För jag känner att jag måste titta mer på deras ekonomi. Men bara snabb glans är ju att de är faktiskt en misskött jobb, skulle jag påstå. Det är ju inte nyttomaximerade överhuvudtaget. De gör ju någonting bra om du inte vill nyttomaximera. Men de nyttomaximerar ju inte. Nej, och det är någonstans. Och det förvånar mig att inte fler supportrar ifrågasätter. Jag förvånar då. För det är ju inte så att det inte finns utrymme. Det finns det bevisligen gott om. Men han har ju varit tuffare i år, tycker jag. Han har ju pratat om att klubben arbetar på ett sätt som måste ändras. Och sagt det flera gånger på slutet här. Och det är värt att betona att jag vill inte kritisera att de är dåliga. Men bara, det finns ju mer att ta av. Att gömma sig bakom att vi har inte pengar. Nej, men det är din lögn. Ja, men det stämmer inte. Det stämmer inte. Men borde göra en Jonas Olsson då? Så här. Vet du det? Måste värva. Ja, precis. Ta till intervjun i halvtid. Paus bara. Vi sitter här med massa jävla ytterbackar. Eller vad var det så? Yttrar. Nej, men det är bara en sak som vi får återkomma till. Du har ju nämnt det. Jag vet att Erik Niva pratar ofta om att det finns inte pengar. De kan inte tävla. Men vadå? Tävla. Ja. De väljer ju att inte göra det. Och det är det som imponerar mig. Att de ändå är med och konkurrerar, tycker jag. Men de har ju också det är också någonting som gör mig förbannad. Jag tänker. Ja, det är ju inte en slump att de kanske liksom missar på marginalen så ofta när det är skarpt läge. De har ju räddats av att också akademin har liksom levererat för dem kanske. Du kan inte förvänta dig ett spel som Harry Winks, Foyt och så vidare ska komma upp och ändå prestera.
prestera någorlunda. Okay. Ja, det är ju en annan aspekt. Alltså, och där har du ju haft tur då att de har kunnat gå in överhuvudtaget att, och liksom leverera. Men säg att de inte skulle vara så bra som man hade hoppats att de kommer upp. Då hade det ju varit ännu mer smärtsamt. Jag tror ju inte att de spelarna är liksom i så exceptionella begåvningar att Tottenhams akademi har funkat bra. Jag tror att det är Pochettino som har vallat in dem i A-lagsfotboll på ett sätt som han är väldigt skicklig på. För han har exakt samma sak hände i Southampton. Hela engelska landslaget har ju gått genom honom. Så att det är liksom, på något sätt så tror jag man måste tillskriva honom ganska mycket beröm i det också. Och fattar de inte att de måste börja investera för att liksom vara honom till lag snart så kommer de... Ja, men det finns en annan aspekt i det också, som jag benämnt tidigare här. Att du har ett momentum när du liksom gör resan uppåt. Ja, det har vi pratat om förut. Ja, att man, liksom, man kan vara underinvesterad i löner. Alltså det är ju så här, inte 41% relativt till omsättningen. Det ska man aldrig vara. Nej. Eller det är ju konstigt. Det är en exceptionellt låg siffra. Mm. Vi kan återkomma till det också sen och prata om French Fair Plays verkan där det var bra. Men däremot så kan man ligga lägre i lön med sina konkurrerande topplag. Ja. Därför du håller på den här resan uppåt. Men där är de etablerade nu. Och faran är ju att de inte bara tappar Pochettino, för han kan ju bli kvar. Mm. Men att de måste göra om det här tricket med spelare. För att hade vi honom på 80 000 pund i veckan, va? Det är sensationellt för Premier Leagues typ bästa mittback. Nu tittar vi, vad Noah refererar till var en siffra vi tog fram från en sida som hette... Nu tappade jag bort det såklart. Så här är när man förbereder någonting. Jag tänkte precis säga det, du har penna då. Ja. Vad är det då? Det fattas bara en PowerPoint-presentation. Men jag skulle gärna, och det tyckte jag var jättebra när Kristoffer förra veckan, att det fanns grafer på den så. För det är ibland väldigt svårt att hänga med. Om man inte kan alla termer så liksom. Mm. Men vilket fall så vi får återkomma till det här med försäkringsdelen. För jag hävdar ju fortfarande bestämt att om du har spelare som är skadade en månad eller mer så har du täckt upp det på försäkringar. Med Keynes fall, och så skulle jag agera som sportchef i en klubb i alla fall. Att okej, här har vi en spelare som är extremt viktig för oss. Det är en spelare som vi inte har någon bra ersättning för. Där är premien att betala för hans eventuella täcka upp hans bortfall mycket, mycket viktigare att betala. Okej, här har vi fyra centrala mittfältare som är likadana. Alla fyra är riktigt bra. Här kanske vi kan skita att betala till med. Alltså någonstans är det. Det är en finansiell planering helt enkelt. Mm. Och det är övertygad om att Tottenham gör. Och de har AIG som sponsor dessutom. De kanske inte gör... Men de har säkert någon gren under, jag kan inte deras koncernstruktur eller företagsidé överhuvudtaget. Men det är ett försäkringsbolag, punkt. Och det borde varit utrymme för Tottenham att investera. Och det kan man lätt slutas till att det finns inte, de behöver inte ha skadade spelare. De behöver inte släppa Dembélé och fira lön. Det finns utrymme där klubben att förstärka. Och jag som supporter Tottenham skulle vara väldigt sur över att min klubb inte... Inte ens försökte konkurrera med mer saker. Det är väl Rabiot som är på agendan här, va? Istället för vad de har pratat om. Men Rabiot är väl ändå mittfältare? Om Wanyama, Dyer, Sissoko... Det är en spelartyp de behöver. Ja, om Wanyama verkar helt ute. Dyer och Sissoko, räknar man att de verkar lite... Dyer hade problem nu igen. Han är inte tillräckligt bra. Ja, men då är ju Rabiot absolut någon som ska kolla kanske på. Kanske ett London-fenomen just nu. Med... Rabiot? Nej, men att man inte satsar stenhårt. Du har ju Chelsea och en ägare där som inte ens får komma in i landet och inte kan satsa. Det är ägarintressen i klubbar som kan vara så otroligt vinstdrivande. Så det är klart att det kommer alltid uppstå den här konflikten mellan vad man håller på med. Det finns ju väldigt mycket mindre nyttomaximering i hur klubbarna sköts ekonomiskt i England. I Premier League framförallt. Ja. TV-avtalet är ju liksom en kassako för dem. Liksom, så. Men... Jag skulle säga, vi har ju två, på tal om övergångar så finns det ju två, det händer ju saker tycker jag med engelska spelare fortsatt här som vi har varit inne på tidigare med att de lämnar England lite grann. Ja, precis. Och väldigt intressanta reaktioner på att Sunderlands Josh Maya här gick till Bordeaux i veckan. Han skrev på ett 3,5 års kontrakt där istället för att gå till en Premier League-klubb eller skriva på nytt kontrakt med Sunderland som många hade hoppats på. Och han är väl, 19 tror jag. Gjort en hel del mål i League One. Var ganska bra när de åkte ur Championship förra året också. Lovande den där dokumentärfilmen? Eller ja, de lyfte fram serien. Honom och Joel Asoro mycket där. Det passar ju inte. De fattar inte vad som händer när han går till Bordeaux. Och jag såg att bland annat Lee Clark som är så här nordöstprofil och några andra var ute och sa att det här är helt knäppt beslut. Han kommer få spela juniorlagsfotboll där och han spelar för en stor klubb här. Jag vet att de är i League One nu men de kommer klättra snart och bla bla bla. Jag tycker det är en lysande övergång för honom. Alltså att han får gå och lära sig en annan fotbollskultur när 19. Jag har inte förlåt. Och förmodligen kommer han få spela A-lag, alltså vara på gränsen till A-laget där. Jag tänker från Bordeaux sidas, om jag hade varit Bordeaux-supporter så hade jag tänkt så här, ska vi plocka en League One-spelare?
Alltså, ja, men kommer han ta plats här? Ja, de har också sett Netflix-kommentarer. Så det är det. Jag menar, det börjar bli en grej nu att klubbar på kontinenten scoutar engelska spelare som har tryckts ner åt seriesystemet av att det är så mycket importer i Premier League. Och det tycker jag, det är en... Alltså, det är samma sak funkar marknaden perfekt ju. Ja, men som är Callum Hudson-Odoi här, som är ju det andra exemplet då, som ju... Han håller på att tvinga sig själv till Bayern München nu, bara för att de kan erbjuda honom någonting annat än vad han erbjuds i England. Ja, det är fan sjukt att Sarri inte spelar honom. Han var fantastiskt, han ser så fantastiskt intressant ut. Jag vet inte om ni såg målet han gjorde igår mot Sheffield Wednesday. När han hade en nedtagning och sen en fint bakom stödjebenet i samma rörelse. Där, vem var det? Stackars Danny Fox som spelade vänsterback i Sheffield Wednesday. Han är fortfarande på väg ut mot hörnflaggan liksom, efter den fint. Ja, det är faktiskt en gåta när man såg den här Chelsea Tottenham semin i veckan. Alltså, jag är svag för Pedro av naturliga skäl, men Hudson-Odoi har någonting annat. Ja, alltså. Han är mycket bättre. Tänk dig de lägen som Pedro var i. Hade Hudson-Odoi varit i dem, framförallt så kostar det otroligt mycket. Alltså, fattas försvara mot någon som är så mycket bättre än mot en också. Det är en gåta att han inte spelar. Mm. Han nu spelar ju så här, men det verkar lite sent. Jo, men det var han hade sagt efter matchen igår att ja, det vet inte, han var min sista match, man får se vad som händer, bla bla bla. Så att, det var inte så att han bara, nej, jag stannar. Nej, och sen så ska man då ha klart för sig att det, nu spelade ju, han roterade ju lite igår. Och William gjorde två, så du är ju så här, Nej, det kan ju mycket okay, nu William Peder, eller William Hazard, och sen så går in nästa match. Men det är ju jätteviktigt alltså att om du har en talang, även om man kanske inte ska starta, håll honom nöjd. För uppenbarligen liksom inhemska spelare och med de reglerna som finns. Det är som att köpa en Mac eller en Windows liksom. Du betalar dubbla för ett liksom äpple och du betalar dubbla för ett brittiskt pass liksom. Och det blir ju ännu värre om Brexit och alltihopa kommer säkert. Du måste ju ta hand om de egna liksom inhemska spelare du har. Så är det, för det kommer kosta att gå ut och försöka värva in sådana som ska ta de där kvoterna. Jag tycker att det är intriguing med det här att de sticker, att de unga spelarna från England sticker till andra länder. Det är bra för landslaget tror jag på sikt, absolut. Men det däremot, är fruktansvärt inte... för ligan tror jag. Alltså, ja, det är inte heller, men för klubbarna som släpper dem för inga pengar eller för villiga pengar ska köpa tillbaka dem sen, det är inte bra. Det är tuffare. Blev det en timme England då? Skönt. Perfekt. Vi går vidare till Italien. Där vi hade ju ett gäng matcher. Många bra. Många bra. Quagliarella tangerar Battistotos rekord från 94 med mål i 11 raka matcher. 16 mål i ligan har han nu. Ja, det finns ju snart inte ord för att beskriva honom längre. Han är ju, som vi sa och har sagt här, han är bättre än någonsin. Och frågan är hur bra det där bättre än någonsin är. Och alltså, den formen han är, ska han in i landslaget nu? Det blir ju faktiskt ganska... viktig diskussion eftersom målskyttet är har varit problem då för landslaget. Mm. Så att Mancini har ju fått lite att tänka på och Quagliarellas motståndare har ju bevisligen någonting att tänka på i Serie A. Liksom. Det är ju en form, om det nu är en formtopp vet jag inte, den känns ju ganska lång vid det här laget. Men den form han är ju stratosfärisk skulle jag vilja säga. Verkligen. En bra lördag överhuvudtaget. Alltså, vi är lite egenintresse. Sassuolo som var nere, så det är roligare att kolla dem tycker jag än andra lag. För man kan se mer saker och de var riktigt bra ändå. För att vara ett provinslag och möta ett annat provinslag så spelar de ju fotboll som ett topplag. Liksom. Och de precis bara städar av dem det var kul att se. Det är otroligt stabil insats och häft. Och dessutom så här med liksom Boateng då, som har gått till Barcelona. Han ställde över Duncan som jag tyckte var en av de bästa spelarna när jag såg dem träning. Så det är en otroligt bra bredd och många spelare som presterar. Det måste vara en otroligt bra klubb. Är du Isak bra? Gå till Sassuolo, säger jag. Nej, men jag håller med. Det är Hudson-Odoi till Sassuolo kanske. Ja, kanske lite över ändå. Men Isak skulle kunna tränas av De Zerbi och lära sig mycket. Ja, man undrar ju var De Zerbi ska landa någonstans i början. En häftig tränarkarriär där och som gick väldigt... Började med att han åkte ur faktiskt långt ner. Det var det första han gjorde liksom, på egen hand. Långt ner i serien så åkte han ur. Men så att säga, körde han då hela den säsongen. Men sen så har han ju tuffat på ett otroligt fint sätt. Och... Ja, men det känns ju som att han är den. Han är fortfarande ung, man får ju säga att han är det. Så att han är ju den tränarstjärnan som ändå är på väg uppåt av de unga. Det går ju inte att säga någonting annat.
Och då har vi hamnat jättefint i Sassuolo eftersom det där är viktigt att här ska vi spela fin fotboll. Det låter ju inte som någonting jag brukar säga direkt, men han vill ju spela den här offensiva fina fotbollen, så att jag menar, det är en sån perfect match här verkligen. Jag skulle vilja höra, se en tränare just presentera så idén när man blir antagen till klubb. Jag vill spela fin fotboll. Ja, ja, men eller ändå roligare. Jag vill spela fin fotboll. To hell with the rest of the world. Ja, exakt. Jag vill spela sån fotboll. Football wise too. Ja. Annars Milan-Napoli 0-0. Kanske inte lockar så mycket, men det hände ju väldigt mycket intressant. Dels tycker jag. Bra inhopp. Ja, precis. Han fick ju göra ett inhopp. Sen tänker jag på att Ruiz blir utvisad då. Felaktigt. Felaktigt. Det är ett andra gult. Bollen han är tar bra, ju... Ruiz alltså. Bollen tar ju inte på handen. Dessutom så går ju topplocket då för Ancelotti. När han är på San Siro, lite spelförståelse från domaren där. Fan, visa inte ut honom där. Ja. Nej, man är en gentleman liksom. Ja, men vadå? Han svor lite grann. Jag vet inte exakt vad han sa. Nej, men alltså, han sa väl förmodligen carbonara eller någonting. Alltså, det var väl lite mer. Ja. Så jag tror att det var lite allvarligare med då. Nej, det var dålig. Vi har pratat rätt mycket om dålig spelförståelse av domarna i Italien nu på sista veckorna här faktiskt. Det är ju väldigt mycket domarkritik nu, och med det sagt i en kontext som handlar om jävligt mycket om domarkritiken. Men det är fan med extra mycket nu. Och ja. Nu var det här i slutet. Så att jo, men väldigt många är ju väldigt oroliga. Alltså jag tycker bara, jag ser en tendens nu till både tränare och presidenter och så vidare, att de, okej, VAR. För mycket handlar ju om VAR då, av olika anledningar. Det var liksom inte perfekt, men det var kanske okej ändå första säsongen. Men nu är utvecklingen, den går åt helt fel håll. Och det är intressant att det är så det uppfattas. Sen finns det ju en del som fortfarande är väldigt entusiastiska. De här så att säga, framstegsvänliga presidenterna då såklart. Som, ja, men till exempel De Laurentiis, han är väl liksom, det är väl är med VAR och så, den typen av... Det var ju en situation i Kiev och Fiorentina. Nej, vad säger jag? Ja, där hade du Campedelli som ju, apropå topplock då, som är svårt att se i sig, topplocket gå på Campedelli som är världens mest, ungefär lika snäll som din hund. Tobin var inte var igår också. Ja, så att, väldigt arg. Men apropå Milan-Napoli, jag tycker en ja, men, man kan inte, alltså ett Napoli som ska vinna ligan, då kanske man kan begära att de ska liksom vinna då självklart borta mot Milan, men fan, Milan är inte så dumma, och jag tycker det mest intressanta här var ju Gattusos extremt tydliga besked efter matchen att Cotrone, vilket kanske är självklart, men han var ändå väldigt tydlig med det, ja, men Cotrone, Piontek, de kommer inte spela. Kommer inte spela med två anfall. Så att nu har han redan stängt den, så det kommer inte hända då. Så det blir, så länge han sitter på tränarbänken. Det var för sig ganska väntat också. Ja, men det var, men att ge ett sånt supertydligt besked, det jag såg inte riktigt. Det kanske är bra, men jag säger inte att jag såg det beskedet komma faktiskt så tydligt. Ja, men vi slipper alla de här diskussionerna. Jag ser heller inte hur ska de... De kan spela ihop när man jagar en match på slutet. Mm. Men de är ett spelsystem så det är ju så lika. Liksom. Kopplat till spelsystemet också. Mm. För han var ju väldigt tydlig. Han är också jag ska inte säga att det var en lång utläggning, men det var ändå en utläggning om hur han endast kan tänka sig spela med tre. Nyckeln är liksom inte att det är tre där fram eller fyra där bak, utan nyckeln är att han måste ha tre man och inget annat på mittfältet. Det är liksom, ja, då vet vi att det är det som är den heliga graal för Gattuso. Mm. Och det gillar vi ju. Ja, men det... Centralt ska man befolka. Men jag säga, även om man spelar med två forwards, du kan ju spela 4-3-2 eller en diamant, ja, eller så kan man, så är inte de två kompatibla. Då ska du in, de är för lika tycker jag. Liksom. Det går alltid att spela med dem, men det är inte optimalt. Så det förstår jag. Alltså det, för mig hade det varit ovanligt om man sagt att spela att men de ska jag nog kunna prova ihop. Det ser inte så hända liksom. Det är mer spännande att se hur vad som händer, för jag tyckte det såg väldigt bra ut när han kom in. Liksom. Han är ju naturligt, alltså rörelsemönster är så otroligt naturligt. Han är otroligt duktig på den här, för att fjäska lite för Christian, men en Pippo Inzaghi, den här näsan för att nu vara rätt i situationen. Det är han ju otroligt bra på. Liksom. Så ja, det att, och jag måste säga att jag håller varm nu när du höll det. Ja, jo, alltid. Men det är ju...
det är ju lite för hett i Pippo Inzaghi-land i övrigt om man säger så. Han har väl kanske inget jobb på just nu då. Men för bara angående matchen, jag håller ju med om att egentligen Napoli kan spela mot Milan borta, det är ett bra resultat. Alltså, det är faktiskt... Men du slaktade ju Milik och Ancelotti. Nej, men det här blir så här. Vi kan reda ut det här på en gång. Milik. Apropå topplock. Milik, ja, absolut. Milik, jag är Napoli-supporter och kollar matchen två gånger på slutet. Så skjuter han i lägen när han ska släppa bollen. Ja, jag vet att Kristoffer Svanemar är på din sida. Ja. Men och där blir jag, då blir liksom jag förbannad. Alltså, det är ju inte menat att han är kass då, utan jag blir förbannad då. Sån jävla sopa kan ju tolka som det. Absolut, men det är också, jag fick säga det. Twitter är ju, när Napoli spelar, är ju en supporterkanal liksom, för mig. Så det får ju folk acceptera. Sen Ancelotti, så säger jag inte att han är bluff. Men de här siffrorna som Economist visade, som jag tyckte var lite intressanta, som jag tycker, jag tar inte dem som vetenskapligt. Men är han som bluff som siffrorna visar, då menar jag på lite att bara att det var, jag vill att de ska vinna en sån här match. Mm. Jag tycker att han får beröm i Italien för att han var så modig. Jag tyckte nästan det var lite så här, fan, jag skiter i modet. Går du ut och spelar bra fotboll och vinn liksom. Mm. Var en tuff grej för det var en publiken. Offensiv startelva. Ja, och så här, jag älskar Ancelotti. Det är ju en av mina absoluta förebilder i världen med hans jänte man har sett att vara. Det är så han klär sig, ser ut, hur han för sig. Så det är ju, jag är ju ganska dålig på att vara förande på det sättet. Den sansade liksom, gentleman, så det är inte min starka sida. Men det är ju en förebild för mig. Men jag håller honom inte som en stor fotbollstränare. Jag håller honom som en stor ledare. Jag tycker tiden har sprungit från honom. Siffrorna i den här intervjun var ju bara liksom en rolig grej. Det var ingenting. Det där håller jag med dig om med Ancelotti. Alltså. Ja. Taktiskt, han är ju inte en taktiskt slipad egentligen på det sättet. Han var väl kanske det. Men alltså, även när jag minns när han var i Madrid, så då var det liksom, laget var ett självspelande piano. Han var ju mest där för att se till att alla var glada och var älskade av samtliga. Vilket han, är härligt. Ja, och det är helt rätt typ av tränare för Real Madrid. Du ska inte ha någon som kommer med någon filosofi och bestämmer det hit och hit med en pekpinne och säger att du ska springa dit och så. Du behöver någon som bygger någon sorts liksom moral och mentalitet i laget. Och Ancelotti som lagbyggare, som liksom så här extra pappa till alla spelare, som människa. Är ju, det finns ju nog ingen som är så bra på att hantera en spelartrupp som Carlo Ancelotti. Liksom. Så nu kliar det oss i kroppen här. Ja, men jag känner någonting vi missar här. Alltså, ursprungsfrågan här är ju då att han inte får ut max. Eller att han, för det är ju det, de här siffrorna då som du refererar till, va? Och då menar jag att han har ju enligt de siffrorna så får han ut minst av bra spelartrupp av alla tränare i åren. Då kastar vi in det här då. Han har ändå rört sig på en sån nivå då. Så, säg att det är sant då. Han får ut på något sätt minst då av de här, va. Men han befinner sig ändå i en situation där en supermajoritet helt enkelt av tränare som skulle kunna sitta där hade blivit kastade ur sadeln. Han befinner sig på väldigt på svåra positioner helt enkelt. Och då menar jag att få ut max, få ut emellan, få ut lite, ja. Nej. Han gör det han ska, han vinner titlarna, han ska vinna. Det har han inte gjort just ifall. Sen om han gör det i ligan eller om han gör det i cupen istället, det är ju en jättebra, det är en av mina gamla käpphästar. En ligatitel bara med Milan, som då förvisso började dippa under den tiden, men det borde ändå ha kunnat bli en till då till exempel, eller två till, va? Jag vill vara tydlig med att jag tycker inte att i Napoli att han egentligen har underpresterat, för det har han inte. Jag tycker inte jag kan förvänta mig att han gör med Chelsea också. Men problemet är att han jämförs med de tränare som överpresterade som året innan. Och det gör han absolut inte med den här truppen. Han har en bättre trupp och gör egentligen, tycker jag, man kan förvänta sig till och med lite mer. Alltså det är inte rimligt. Att Napoli ska tävla med Juventus som gjorde förra året, det var egentligen en anomali, en utopi. Så det är egentligen, jag är inte så här, och jag syftar ju då mer på att Ancelotti faktiskt i då Real Madrid inte vann ligan och inte vann då med Bayern München nog, alltså inte med Chelsea. Jo, han vann ligan med Chelsea. Ja, men han vann inte nog med Chelsea liksom. Och det är någonstans att det är det siffrorna visar det. Och jag har ingen emot Ancelotti. Jag har hyllat honom, jag hyllar honom fortsatt. Och jag tycker om honom som person, men jag tycker inte att det är en stor fotbollstränare. Så, och jag syftar inte att jag tycker om det här. Nej, det förstår jag absolut. Ja. Jag tycker de där siffrorna är ju, alltså jag tycker de är jätteintressanta. Och jag tycker att de är intressanta i den jämförelsen. Inte spelarna emellan, för det tycker jag blir för subjektivt, men... För vad den är tagna ifrån att FIFA har rankat ratings på alla spelare, görs ju hela tiden på spelarna.
Och sen så har man sammanställt ratings på spelarna, vägt ihop det. Och så har man jämfört tränarna, vem som har mest, alltså när spelarna presterat mest kontra utfallet av titlar eller poäng och så här. Och där hamnar han såklart tydligast i botten. Och då säger jag att det är klart att det inte är vetenskapligt absolut super. Men jag tror att många av de här liksom, nyckfulla delarna av det jämnar ändå ut sig, så den visar någonting att ta med sig. Mm. Och jag vill återigen då, jag tror inte med den president vi har i Napoli att vi kan få en bättre tränare just nu. Vi hade en suverän tränare. Jag hoppas att man är smart att han tar Gasperini eller De Serbi. Men jag tror inte han gör det. Mm. Apropå tränare, du var inne på det. Mm. Pippo Inzaghi. Ja, men nu är det ju slut. Tyvärr. Ja. Alltså, det finns ju inget annat efter den. Alltså, låt vara att det är en tidig utvisning. Men det är hemmaplan. Det är ett extremt viktigt möte mot Frosinone som inte har gjort en människa glad. Och så kör Frosinone över dem med 4-0. Det är, liksom, är ju, det är ju hårda ord också. För nu är ju faktiskt Saputo, då, presidenten, influgen från Kanada, varit där under veckan. För att de presenterar ju ny arena, eller sin tänkta nya arena nu. Ja. Gjorde de ju på fredagen. Så att det var ju liksom... Så fin ut. Ja, jag vet inte om jag tyckte det. Jag blev mest irriterad över att tornet inte riktigt... alltså, det syntes lite för lite. Jag. Det var ju en lucka där för tornet. Jo, men fan. Jag måste kolla. Jag såg bara en bild. Jag får väl snurra lite på någon, på någon knapp och kolla 360 grader. Ja. Hur som helst var ju han där och var ju liksom... Är du med? Jävligt jobbig tid för dem, men det är ändå i en positivt skede som han är där. Han har någonting positivt att komma med och så får han den här och... Nu gick det ju så långt så att han fick ju möta supportrarna som ensam, alltså ingen sportchef, ingen utan han ensam går ut och tar supportrarnas vrede efter presskonferens såklart, där han har varit väldigt hårda ord och beskriver ju, och det är ju viktiga ord det här på italienska, han beskriver ju faktiskt Bologna och spelarnas insats som en synd. Och det är ju mycket hårdare än så kan man väl inte uttrycka sig i ett som katolik skulle jag säga. Och han har ju varit väldigt lugn. Nu låter han ju som en är det med, att han är vansinnig. Men det här har ju varit den mest långsiktiga, den mest lugna. Jobbar ni i lugn och ro och så vidare. Men det här var ju första gången han verkligen bara rage någonstans. Fortfarande kontrollerat, men rage. Han skulle kunna gå som den här nunnan i Game of Thrones som står och skriker shame till den här kvinnan. Jag vet inte om ni har sett det. Jag ser hellre på Saputo, men jag kommer ihåg, alltså jag har sett såna här grejer tidigare och det är väldigt fascinerande när det går så långt. Är du med? När en president, visst det kan vara en presskonferens, det kan vara hit, det kan vara dit. Men när presidenten känner att det har gått så långt att de måste gå ut och ta det rent fysiskt med... Alltså det är ganska obehagligt skulle jag vilja säga. Va? Du önskar dig ju att du har en klubbledning som gör det, eller du har en sportchef som är fucking jävla bra och tar de här grejerna som president. Ska inte du behöva gå ut och vara fysisk på det här sättet? Jag kommer ihåg att jag såg en gång när Cairo hade jobbit i Torino när han gick ut. Han hade, som tur var för Cairo, så hade han ju ett staket emellan sig och supportrarna. Men när de liksom typ stängde in bussen mer eller mindre som var tvungna att åka ut på ett visst ställe och så vidare. Och då såg jag just det där live när han liksom pratar med, om det är en pöbel eller inte. Det är ju någon slags lynchmobb ändå det handlar om. De är så jävla förbannade. Ja. Och det är rätt, det är häftigt att se och det är fascinerande att se. Det är intressant att se och när man vet också att när det har gått så långt, då är du fucking rock bottom alltså. Då finns det egentligen bara väg upp. Visst, nu kan ju Bologna åka ur här. Och då kan man ju på ett sätt tycka att det är så att säga, ytterligare ett steg ner. Då. Men de är så lågt nu så att det finns inte. Och satsa i en situation också. Vilka tränare är kvar att byta till? Eftersom de har då hållit fast vid Pippo över julledigheter och annat. Då. Så att nu är det ju Sinisa som ska in. Tydligen. Och jag förstår det, för det finns inte så mycket annat. Om man inte vill ta tillbaka Donadoni som ju liksom gick torr där, eller vad man nu ska kalla det. Nej, prekär situation. Någonting som borde ha varit mycket, mycket bättre. Men så är det när man inte sätter sin klubbledning och sin sportchef. Han betalar ett högt pris på Otom nu, måste jag säga. Mm. Det drabbar ju ingen fattig då i och för sig. Men... Nej.
Men spännande är ena projekt i alla fall. Ja. Kan alltid. Ja, det skiter jag just här och nu i faktiskt. Men det är ju såklart det kommer att bli tufft för dem. Det blir ju en pusselbit i härjet kring Bologna såklart. Va? Hur den hanteras. Det är jämnt tabellen generellt. Och jämnt där nere är det också jämnt. Jag noterar här att Torino är faktiskt bara 5 poäng från Champions League-plats på 10 plats. Sassuolo 6 poäng. Men det är många av de här lagen jag tycker ändå ser ganska bra ut. Lazio var ju i spelet igår riktigt väldigt bra. Väldigt bra. Men nu är vi på 0-1-7 i de här mot de andra topplagen, Europalagen. 0-1-7 då. Ja. Jo, det kan man inte argumentera mot fakta. Däremot kan man konstatera att gårdagens match så förlorar de inte på att tränaren gör någonting. Utan de förlorar på att de inte har en tillräckligt. Alltså, spelarna är bättre i Juventus. När tillfället ges tar de chansen. För att som tränar matchen så är jag ju, alltså fan, de är ju så bra. De spelar ju skjortan av, nej det ska jag inte säga, men de spelar verkligen. Alltså, jag har inte klart, klart bättre. Juventus har inte varit i brygga på det sättet. Ett Juventus som förvisso roterar lite, prövar lite. Allegri läser matchen perfekt. Han har en bänk som ingen annan är i närheten av. Cancelo alltså, är ju en av, om inte världens bästa ytterback, så är en av dem absolut. Spelar ytterna, kommer in. Det är sjukt vad som hänt med honom i Italien, med tanke på minst man såg honom i Valencia. Liksom. Ja. Vilsen själ som sprang omkring där på högerkanten. Och... Ja. Men han var bra vår vinter och sen så var han jävligt bra. Men alltså, spelarna har väl pratat om det här själva i Lazio. Att just det här med att nu gör man inte det i en här match, men ändå att man chokar mot storlagen. Men, vad är men det var väl ingen show. Nej, det, alltså, det var ju. Nej, men alltså, jag säger men det är ändå. Ja, men så är det ju, så är det ju faktiskt, och inte efter den här matchen, jag har inte läst så mycket efter, men inte, för förra matchen så var det ju Immobile som, eller mitt emellan matcherna, som pratade om det där att vi borde eller det som hade varit viktigt var att vi hade visat mera personlighet och mer karaktär. Och det kan jag tycka. Alltså, och höra det låter ju så på lite olika klubbar och lite olika spelare och lite olika tränare. Men just att höra den hela tiden att det saknas karaktär och personlighet, och man upprepar det som någon slags mantra i någon förhoppning om att det bara ska helt plötsligt trilla på med personlighet då, eller karaktär. Jag blir liksom också förbannad när jag hör det där hela tiden. Alltså, det är bra att du erkänner ditt misstag. Du borde ha visat fast mer karaktär och allt det där. Fast det där är ju inte ett misstag. Det där är ett flytta skulden. Immobile pratar om, men han är inte bra nog. Igår. Men det är väl ganska uppenbart att han inte är bra nog. Nej. Vilket absolut. Han är ju inte. Alltså, sen kan han göra 35 mål om han vill. Chansen igår. Nej, till 2-0. Han ska ju han kan stänga den matchen. Ja. Så han gör inte det. Är bra. Ruganis försvarsspel är sådär. Immobile helt ensam måste göra mål. Ja. Ja, men det är klart som fan. Han måste göra mål. Då är matchen stängd liksom. Så att det är klart att han kommer prata om att det är mental choking. Så han vill ju flytta fokus på att han är för dålig liksom. Mm. Jag menar, alltså, titta på antalet misstag som liksom Juventus gör också i försvaret i den matchen. Det ser bra ut. Sådana matcher kommer ju för alla lag. Det kommer ju finnas matcher där liksom, försvaret inte är på topp. Så är det ju. Men Lazio måste ju utnyttja de alltså, gratischanser man får också. Sen, eller skaffa sig också. Ja, skaffa sig naturligtvis är det både och, men ändå. Alltså det finns så mycket i den här matchen. Jag vill bara stanna vid prestationen Lazio. Jag tycker att det är riktigt, riktigt bra. Jag tycker många spelare, Sergej ser ju bra ut på riktigt. Luis Alberto gjorde sin bästa match på hela året. Mm. Jag tycker att Correa är ju sådär. När han går förbi några gånger där. Nu sitter han ju. Nu sitter. Han kommer ju tyvärr inte vara på den. För hade han varit på den hela tiden, han aldrig hamnat. Mm. Alltså, han har varit så otroligt bra i Sevilla i vissa. Men som vi pratade om innan. I Italien är nyttan av den typ spel som är större tycker jag. När det är mer låst så behöver du oftare ha den här typen som. Han kan ju. Alltså, han skojar ju med de här backarna i år. Liksom. Mm. Så bra är han ju faktiskt. Mm. När han är som bäst. Så det är mycket riktigt, riktigt bra Lazio. Jag tycker också valt att spela med en med fyrbackslinje var väldigt bra. Det mittfältet, alltså Parole satt och verkligen vi står där. Men jag tycker verkligen så, och det är klart man kan, det är fakta. De har tagit poäng mot topplagen. Igår drar jag slutsatsen av att de gör inte det för att spelarna individuellt sett inte lika bra som Juventus. Och då kan man fråga sig,
Var hamnar liksom, okay, var hamnar skulden då här? Är det rimligt att de skulle gå efter en bättre forward än Immobile? Vem är det? Vad kostar han? De har ju verkligen inga pengar. Nej, jag menar det. Så här, vad är Lazios rimlighet i vilka spelare de har att röra sig med? Så att det går kanske inte att krävas mycket mer än så här. Och det landar jag i så här, att Simone Inzaghi gör ett enastående bra jobb i den här klubben, tycker jag. Pochettinos ersättare i Spurs då? Ja, eller Juventus nästa steg kanske. Jag tror inte att liksom Gasperini är en Juventus-tränare. Serbien är en Juventus-tränare. Simone Inzaghi är som att spela en Juventus-tränare, tycker jag. Sen tycker jag att man ska vända på att Juventus visar... Dels så prövar han ju Allegri, som han alltid gör. Han är ju helt otrolig på... Alltså, nästan för mycket. Hans form, om det nu är en formtopp han har nått, men just i att... Att vända och vrida under match och sätta byten. Han missade ju helt på Emre Can, det får man säga. Ja. Jag tycker att han läser matchen helt perfekt när han tar in Bernardeschi och tar in Cancelo. Alltså, han gör ju alla rätt därifrån. Mm. Men han säger också i intervjun efteråt, vi var dåliga delvis på grund av mitt fel. Jag tog fel beslut. Mm. Det som jag är orolig för Juventus är två saker man slås av. Det ena är, jag tycker ju inte att backen är bra nog. Och det är okej om du spelar som Barcelona eller Real Madrid eller PSG där du attackerar. Men Juventus backbone är ändå en stabilitet. De kan vinna Champions League på att stabiliteten finns där. Jag är orolig för... Bonucci har jag alltid varit lite orolig för. Han funkade bättre när det var Basaglia och Chiellini. Basaglia är ju inte bra nog längre. Och jag är lite orolig för Bonucci då, att han ska hålla... Och Rugani är ju inte bättre defensivt. Och Rugani är ju sämre offensivt. Rugani är ju svårt, tycker jag, att hinna med, flytta fötterna när det är bra spelare och sådär. Och då undrar jag så här, då är det bara Chiellini. Igår blev priset ännu högre därför att Pjanic inte var med och mittfältet fungerade inte alls. Vilket är den andra frågetecknen man har. Alltså, ska man verkligen vara så Pjanic-beroende? Och det ena, att släppa Benatia, då måste man förstärka mittförsvaret. För Pjanic går inte att ersätta, det går inte att hitta ett komplement till honom. Så då får du bara be till Gud att han är skadefri året ut. Men förstärk Rugani, Bonucci som alternativ. Alltså, det är, ja. Om Benatia flyttar, vill säga. Vilket det verkar ju... Verkar bli så. Ja, är det klart? Jag fick läsa om det igår, men ja, han sa ju på presskonferensen typ att det var bra och klart. Så att det blir liksom det dubbla budskapet. Jag lägger ju allt rätt sedan han väl vill det, men det finns saker där som antingen måste de här spelarna steppa upp. Annars tror jag inte. Annars får de svårt att vinna CL. Alltså. Mm. Tror jag. Vad säger vi om Inter då, som torskar mot Torino? Att han ska lämna. Det är ju så. Alltså, han måste ju göra det här bättre. Som Inter-supporter ska man ju vara så jävla besviken. För det var en insats. Det ser inte bra ut. Alltså. Det gör ju inte det. Och nu är ju inne, nu kan man inte skylla på att han är med, precis har kommit dit. För det har han ju verkligen inte gjort. Utan han var ju där i fjol också. Och det går ju... utvecklingen just nu känns som att han går... åt fel håll på många positioner om i lagdelar. Men inte lämna här och nu, menar du väl? Nej, alltså... De är tre ligan och Champions League. Ja, man måste, men alltså... Det är redan, inte en långsiktig lösning, nej. Han alltså, med ett inspelat och ett bättre spelarmaterial så presterar han bättre, sämre poängmässigt än vad han gjorde i fjol då, hittills i alla fall. Det är ju ett sånt jävla underbetyg så det finns inte... Jag måste säga att jag tycker han är bedrövlig. Vad är egentligen Spallettis USP? Vad är det han gör? Nu körde han en 3-5-2 igår. Eller vad så han startade i alla fall. Och det känns som att han famlar. Liksom och vad är hans grej egentligen? Jag hittar ingen grej. Mm. Det var när Odinese och Roma första vändan så var det tydligare. Att det här vertikaliserade, han var ju liksom, låg i framkant på det liksom. Men det är ju, tiden har ju sprungit om honom också. Ja, jag tycker verkligen han känns trött och jag menar, säg någon spelare som han utvecklar, man bara tar ett sånt enkelt mått. Är det någon spelare överhuvudtaget som mår bra av hans handpåläggning sen han kom? Jag kan inte komma på någon sådär på rak arm som säger, men kolla här, han har blivit... bättre under Spalletti, eller kolla, Brozovic, kanske? Anfallet har blivit bättre. Brozovic, ja, Brozovic har ju exploderat, men det beror ju bara på Brozovic. Ja. Det var kul att se om ni såg det igår när Brozovic var inne i en duell där han blev så förbannad på någon spelare och går sen när Spalletti kommer ut och skäller till Brozovic, springer fram till Brozovic liksom, håll dig undan typ, inga dumheter nu.
Ja. Nej, men det är oroväckande för ett, alltså, även för ett italienskt fotbollsperspektiv, absolut, för Milan och Inter måste ju igång då. Och fan, jag ser inte att Inter går igång här på... Men ändå 5 poäng ner till Milan, de borde klara av en Champions League-plats. Ja. Och så får man göra ett tränarbyte i somras. Och det kan man bara säga att både du och jag har sagt att Spalletti håller inte, tycker jag. Han tar inte det steget. Och det är väl tydligt nu att du inte måste göra skiftet, men inte här och nu. Det är dumt att skapa oreda. Nej, alltså under säsong. Liksom. Ta in en gammal stor skön storspelare som kan lyfta the spirits lite grann. Senga. Vad gör Materazzi nu för tiden? Ja, Materazzi. Det som är då är, annars är det återkommande, det är, eller det som jag tänker på här, är ju att Romas sätt att inte förstärka sin backlinje. Och Kärstorp ser bra ut med boll, men håller inte defensivt. Alltså, eller det är Francescos förmåga att inte skola en backlinje. För, men nu har vi sett det här så många gånger. Så att det, Olsen fick mycket kritik. Så. Ja, det är ingen superinsatt, men jag kan inte heller riktigt lasta honom. Så här. Första målet ser inte otagbart ut, sista målet ser inte otagbart ut. Men ingen är väl så här supertavla heller, eller? Det tar ju ändå på Manolas sista målet, ja. Så ställer honom. Ja. Och nicken där, det är klart att det kommer nära håll. Det känns som att man borde kunna ha snabbare reflexer, men... Men det är inte uppenbarligen så att han slänger in bollen. Ja, men nej, det är det inte. Men han är ju å andra sidan inte bra. Mm. Hade det varit Alisson där så hade ju de kanske räddat det här. Mm. Så... Mm. Men det är 2 tydliga besked där. Inför matchen så var ju Gasperini just att han ville... Det här är matchen som visar vad vi är för någonting. Det har varit mycket prat nu på slutet om att de ska kunna utmana om den fjärde platsen och faktiskt kanske till och med knacka på Champions League-dörren då, va? Eller öppna upp den. Och det tycker jag vi fick besked både om Atalanta och om Roma här. Alltså Roma fick vi ju beskedet att det blir, nu har det varit lite positivt ändå på slutet, det har varit något enstaka resultat som har gått med, Sagnolo har slått igenom, och med livet har lekt i alla fall lite grann. Och så är man tillbaka i den här skiten liksom. Så att Roma här och nu är ju inte bättre än så här, jag kan inte se det på. Det finns en lång väg att vandra. Även om man kan se glaset halvfullt då istället för halvtomt då i det här Monchi-projektet. Som du ändå är. Och sen Atalanta. Ja, att man låter Roma gå upp till 0-3. Alltså oavsett att man nu tar sig tillbaka. Det är ju fantastiskt starkt att göra det. Men att du låter då i en sån här sanningens ögonblickmatch. Mm. Motståndaren gå upp till 3-0. Det säger också någonting om att... Ja, det kanske är Europa League snarare än Champions League. Alltså, jag håller med dig om att båda två... Men måste säga att Atalanta ändå... över en hel match faktiskt är bättre Roma, och det tycker jag ändå är något slags styrkebesked. Det är inte ett lag, jag hoppas inte att de går Champions League för Italiens skull, för att de har ingenting där att göra, men det är ju ett fantastiskt projekt. Jag tycker det är otroligt bra gjort, och Papu Gomes är ju han är så fin fotbollsspelare och så, alltså, och det andra är att Roma ska ta med sig någon positiv grej, så att Edin Dzeko faktiskt var ganska bra, och den spelartypen behöver komma i form nu. Och Sagnolo gör 2 assist, varav båda 2 tycker jag är riktigt fina. Liksom, med bröstet den första och chippen. Så. Men det är väldigt lätt att vara så här efterklok och sitta här nu och säga att man såg det komma. Men man tittar på Romas transferfönster när de värvar alla dessa spelare. Jag vet inte, var det 12 till slut? Eller, vad det var. Eller om det var 13. Något sånt. Ja. Men titta på alla dem du tar in. Alltså, det är ju ingen som egentligen lyfter Roma till en nästa nivå. En högre nivå. Utan du värvar spelare som i princip bibehåller Romas nivå på något sätt. I bästa fall. Som du kan på något sätt göra en profil. Eller på det sikt är, kanske. Ja, eller på sikt. Mm. Istället kanske, om du ska sikta på någonting ännu högre, då värvar du istället för att värva 12-13 spelare som håller dig på den nivån eller kan utvecklas, så värvar du 3-4 spelare som tar dig till nästa nivå. Mm. Och det är det här jag menar, eller var inne på förut, med att Monchi inte passar i ett lag om man agerar på det sättet, i ett lag som vill vinna titlar. För det där är liksom någon sorts bibehållande av nivån, och du... Så här långt har Monchi och Roma gått minus i det avseendet, samtidigt behövdes ju renoveras. Han har ju bytt ut, och jag personligen underskattade det. Jag var länge i hösten besviken på att det förstås skulle inte få ihop det bättre. Men jag håller med, ju mer man landar i att de tog bort stommen. Stommen behövde bytas ut, det var bra att de tog bort stommen. Stråtman var gammal, skadebenägen, Nangolan var ett oro. Alltså, men svaret på din fråga där blir ju vad som händer näst. Blir det ett nytt fönster med 7-8 spelare, då blir man ju orolig. Mm. För då är det verkligen, då är det bara... Ja, men för det verkade ju som att man nästan värvade bara för att Romas Twitter-konto skulle ha något att göra i princip. Och bara gå igång. De värvade till och med spelare som de inte värvade. Malcolm var ju där.
Men vi fick ju apropå besked, vi fick ju ett, det var ju ett råstarkt besked och det blev det ju väldigt tydligt negativt besked för Bologna, men positivt ändå för Frosinone som kanske då sprattlar här, vilket ju är ändå spännande att man gör. Sen fick vi ju ett jättestarkt besked. Vi hade ju ett derby där, Spal, Parma Spal. Det såg inte komma. Också en av de här matcherna som vände. Och nu, Spal hade ju inte vunnit på 100 år. Och Parma hade 2-0, va? Inglesa 2. Och de vände. Det är ju råstarkt. Spal med mittfält med Kurtic, jättefin högerfot ju. Valdifiori och Miseroli. Det känns inte som ett Serie A-mittfält i ett bottenlag. Nej, men och samtidigt så är det två av de här på väg. Det har ju till och med varit prat om att Kurtic skulle bort. För alla de tre du nämner är bra. Är ju bra, men pratas ju om att de eventuellt faktiskt är på väg därifrån. Alltså, så att det känns lite oroligt. De tillsammans känns ju väldigt felbalanserat på förhand. Liksom. Ja. Ja, men spännande. Och de gjorde det också. De hade stora delar av sin vanligtvis fina trebackslinje borta där. Både Čonek och Vicari var borta. Så det var en stark insats även i det avseendet. Så att, häftigt då att de fick lite... Jag tycker så här, på ett sätt går ju den att jämföra med Bologna. Alltså, du har haft bekymmersam... Nu börjar ju Spal jättebra och låg ju jättebra efter några omgångar. Och sen så har det liksom, så att säga, poängmässigt gått ut för man har fått med sig poäng och så vidare. Behållit tränare. Påminner egentligen väldigt mycket om den situationen som var i Spal i fjol. Behålla tränare. Och sen till slut sätta press på tränare också offentligt att nu måste det här ändras. Vi måste få med oss poäng i vissa matcher. Och så landar de ju faktiskt kontraktet och lyckades hålla sig kvar. Va? Så de är ju intressanta att benchmarka mot hur de såg ut i fjol. Va? Mm. Men Bologna-situationen, Spal-situationen tycker jag också blir spännande att se. Alltså det här med behålla tränare. När ska du kapa? Ska du inte kapa? Och så vidare och så vidare. Men Pippo ska man kapa här och nu. Ja. Det, så är det. Det är nog en sanning, tyvärr. Mm. Bjuder mig emot att säga det. Men... Ja, om man sitter igenom 0-4 hemma mot Frosinone så klarar man väl igenom sig ett världskrig eller på Sjönsjön, eller? I det här läget. Kanske. Ja, det är tråkigt. Det är tråkigt. Mm. Det får sätta punkt för Italien-delen. Nu ska vi till Spanien. Ja, vad är klockan? Jag måste dra mig lite. Ja. Jag också. Vi som alltid är ett lång Spaniendel. Vi borde ju vända det där någon gång. Alltså, nästa vecka. Ta bort England helt, ja. Det kan vi göra. Nästa, då har det spelats två omgångar till nästa månad. Från en midweek-omgång och så till helgen. Så kapar vi England helt. Ja, men det kan vi göra. Så har vi en tittare kvar. Exakt. Och Noah boykottar då. Nej, men vi pratade ju om Atletico de Madrid som vann med 2-0 mot Getafe och mötte Morata på en gång. Men supporterna sjöng ju då alltså mindre Morata, mer Borja Garces. Det är ju en av de här juniorerna som kom in och snyggt. Det är ju en klassisk supportergrej annars, för att man vill ha de Morata. Egna produkter. Ja, men det var ju en juni som kom in där tidigare säsongen och hoppade in och gjorde ett mål. Han har ju typ bara spelat de där minuterna han gjorde det där målet på. Men sen när vi hade en annan ung kille som kom in där, jag tror att Mojejo, om jag inte minns helt fel, heter han kanske. Han gjorde sitt andra hinhopp, intressant 17-åring. Så de menar att man ska satsa på det, och Morata har ju dessutom ett förflutet i antagonisten Real Madrid, ja, och har ju inte direkt stärkt sina aktier i Chelsea i år, kan man väl säga, lugnt säga. Så. Men det behövs ju ett anfallsalternativ med Diego Costa skadad och så vidare. Och jag tror att Morata kan bli jättebra för dem. Så att man ska nog ta det med en nypa salt. Du är väldigt positiv. Till Morata, ja. Varför ska jag tycker... Morata-våg som går genom studion här, känner jag. Jag tycker Morata är bra, men man sitter där och är ganska ensam. Jag gillar de här, liksom, den typen av forward som... Han har ju aldrig egentligen motsvarat förväntningar, känns det som. Alltså med tanke på att han var inte dålig. Han har inte varit dålig, liksom. Han var ju bra när han spelade Juventus. Han har egentligen bara varit dålig i Chelsea. Alltså, han var... Han var ganska viktig i Madrid när han spelade där på att han kunde komma in och göra ett mål eller ändra en matchspel. När man hade honom och James och så vidare du kunde kasta in. Det var jätteviktiga komponenter. Sen var det Morata som ville dra, för han ville ha en helt annan nivå. Ja, men jag menar, det är ju en jävla inhoppare. Exakt, liksom. Både där och Juventus har han spelat en liten biroll. Men vad är det för roll han ska ha i Atletico då? Han kostar ju hur mycket som helst. Griezmann. Det var det som var grejen med Chelsea också, att det lades liksom pengar på honom som om han vore en av världens bästa anfallare. När han i själva verket har varit en...
En riktig lyx-backup liksom. Men lyx-backup är fel ord, för han är ju en riktigt bra inhoppare. Han förändrar ju matchbilder, spelar från start då och då. Han är en riktigt bra inhoppare, jag håller verkligen med. Han är ju jättebra och som och bra spelar vissa matcher. Jag menar, men ge honom 90 och han dör. Nej men vadå, det är ju, pratar du om ett lag som Atlético Madrid så ska ju de kunna ha någonting mer alternativ. De behöver ju någonting. Nej men visst. Ja, men det är något och Simeone tror jag kan vara tränartypen. Det tror jag också, det ger jag också. Men däremot det här med som hans ställning i fotbollseuropa, vi pratade om det även när han gick till Chelsea, att den var för mig väldigt sådär tecknad, ja, utifrån alltså, en önskebild de spelade Morata. Ja, de pengarna man betalade var ju totalt överpris, så är det ju såklart. Jag men tror att han skulle lyfta under Sarri ändå. Sarri kommer vertikalisera med, vilket de tyvärr inte gör. Mm. Men det är frågetecken för Morata här alltså, för mig. Det är liksom, om han är S-mental alltså, härligt. Nej, han var inte supersyken. Spelbegåvning tänker du på? Nej, jag tänker mer på att han du inte... Du tänkte syken? Han utvecklas inte liksom. Annars i den matchen just då så var jag mer sugen på att se Getafe efter jag sett dem live helgen innan där. Och sett José Bordalás ge en riktig fotbollslektion liksom och... En Jorge Molina på 36 bast som bara lyser och... Han spelar typ såhär CD. Ja, men han har ingenting på det. Ja, men han gjorde ju två helt fantastiska mål mot Alavés där då. De var ju helt överlägsna. Så vill jag ju se hur de kommer ta hand om Atletico här. Och det här är ju en oerhört bra match av Atletico. Man går ju upp och spelar en kanske fotboll mer glad, fri fotboll än vad Atletico brukar göra, om vi säger så. Sen backar man ju hem i andra och stänger igen, men... Imponerande av Atletico, imponerande av Simeone att läsa den situationen så pass att han ändå ger den friheten, för att Getafe kunde inte svara på det här. Sen spelar ju alltid Getafe lite över deras resurser också. 1-0 frisparken, var det 2-0 mål till det jag bort? Hur gick målen till då egentligen? Jag har helt glömt bort också nu. 1-0 mål på frisparken med Griezmann ju. Ja, och sen... Ja, det är irrelevant, men i alla fall så... Ja, en stor coachseger för Simeone där, jag tror det var ganska viktigt. Sen har de ju för sig 30-0 på 15 matcher mot just Getafe. Precis, alla topplagen där gick ju och vann i den här omgången. Och Bilbao vann, det var viktigt. Atletico. Precis, vi har ju fått en tittarfråga från Jakob här. Vore trevligt om ni kunde prata mer om Athletic Club. De förtjänar all uppmärksamhet nu efter tränarbytet. Mycket flexibla och starka i alla lagdelar. Oj, alltså, det var ingen fråga, det var mer en... Konstaterande, då är det klart. Men nej. Nej, alltså... Man kan ju faktiskt då passa på att prata lite om Villarreal och Celta i samband med det som jag också ville ta upp. På tal om tränarbyten mitt under säsong så har vi ju Athletic gick ju inte bra, kan man ju lugnt säga, och var nere i strecket. Man tar in Gaizka Garitano som kan klubben, som känner till det. Får en liten renässans också efter att det var han som plockade upp Eibar en gång i tiden och gjorde Eibar, la grunden till att det är Eibar som vi ser idag, ett stabilt La Liga-lag. Och hans effekt han har haft på Atletico under kort tid är ju häpnadsväckande. Då har en Iñaki Williams som sprudlar på det. Han har haft en uppvaknad Muniain liksom hela laget. Och kraft, och det finns också en positiv anda. Och alltihopa började ju med den där Panenka-straffen från Adoris på övertid. Just det. Hemma mot Girona. Allt började där. Om han hade bränt den och målet stått kvar hade vi sett en helt annan utveckling, tror jag. Men... Det är jätteimponerande, och de behöver ju, även om tabellen är ytterst jämn fortfarande, så är ju Atletico ett av lagen som inte behöver oroa sig i den här bottenträsket. Däremot så ser jag ju att både Villarreal och Celta Vigo, det måste ske någonting drastiskt där igen snart. För deras tränarbyten som de har gjort har ju inte alls gett någon effekt. Villarreal tar in en ganska oprövad García Plaza. Finns ju ingenting sett till vad de har för spelartrupp. De ska inte vara där nere. Och nu när jag börjar prata om att Fornal ska springa iväg till Napoli som du gjorde och så också. Det hade ju varit ett supertapp, supervärvning för Napoli om de lyckas med den. Gerard Moreno man tar in för 15 miljoner euro har inte levererat överhuvudtaget. Toko Ekambi som de tar in för 10 från Frankrike har inte heller levererat. Från någon kär? Bara en sån sak. Ja. Men det är... Det ser mörkt ut och man vill ju inte att de ska behöva åka ner igen på det igen, sättet. Igen, exakt. Igen. Och Celta Vigo hade jag... Kanske Corvino ska fynda lite igen när vi är i alla har gjort tidigare. Ja, men, in och fynda. En halv startelva, eller hur? Ja, men det, man märker också när ett Valencia kommer som egentligen inte heller har så här super självförtroende och bara manglar ner dem i det här derbyt som de gör och gör sin... Det är den bästa match på säsongen i och för sig, Valencia. Parejo lysande.
Det ser mörkt ut. Och Celta Vigo ser det ju också mörkt ut för att de sätter ju inte sitt försvarsspel. De är helt beroende av Aspas, Maxi Gomes. Och när Aspas och Maxi Gomes inte levererar så levererar ju inte Celta. Ja, du har ljuspunkter i Bryce Mendes och så vidare som lyfter sig ibland och ser intressanta ut. Men det är ett ruckel. Det är lite så. Och man ska vara väldigt orolig om man sitter i Galicien, tror jag. Och det var man lite rädd för innan. För det känns inte långsiktigt. Det känns inte planerat. Det känns inte som om man har någon form av momentum. Ska du inte prata lite om Eibar också? De har ju börjat sprattla lite nu efter att de låg lite... Eibar har alltid känt något... Men jag har aldrig varit orolig för Eibar. Okej. Okay. Alltså bara noterar att de tre senaste matcherna, eller vad det nu är, så har det vänt poängmässigt i alla fall. Ja. Efter att man då låg typ... Man låg väl kanske 16-15 någonting, va? Nu är det ju jävligt jämnt i serien, ja, förvisso, va? Men jag skulle säga att det är väldigt många av de här bottenlagen som, om man ska sticka ut hakan, jag inte tror behöver oroa sig allt för mycket, även om poängskörden inte är så hög. Nej, men därmed, Espanyol hade ju ändå en så här... Girona och Espanyol är ju... pangstart, och så bara... Girona likadant ju. Girona och Espanyol är ju verkligen Det ska man vara orolig för, ja. Ja, ja, absolut. Girona sprakar väl lite nu också, eller hur? De har ju ändå fått med sig någon seger och så vidare, så de lever ju ändå. De är ju inte döda. Vilka tänkte du på nu? Rayo. Ja, Rayo lever i allra högsta grad igen. Och de hade jag räknat ut tidigare. Men de lever absolut i allra högsta grad. Däremot, Espanyol hade jag varit väldigt orolig för hur det ser ut. Sett till också... Är Kike Sanchez Flores kvar? Alltså, Rubi. Rubi, ja. Och Rubi gjorde det jättebra. Man hyllade honom inför i början. Det där är farliga. Ett lag började, hade de väldigt bra resultat första 10 omgångarna. Ja. Och då, är det så här, då heter det att det är en succésäsong och det är deras historiskt bästa start, bla bla. Precis. Och då tar det längre tid för det intrycket att rinna av. Och plötsligt ser man där nere och darrar. Och det här är laget som jag inför säsongen kallade, innan Sunderland till Aydai kom, så kallade de alltså liksom Spaniens svar på Sunderland. En liksom deprimerad trupp som de har liksom satt ihop bara på lite måfå. Då har en Pablo Piatti man knappt visste sprang fortfarande, springer runt på kanten där. Alltså, skulle det bli utvisning i går i alla fall? På varann? Ja, det är sant. Där ska man ju också prata om i och för sig. Karim Benzema måste ju bara säga Karim Benzema här innan det bryter. Liksom, eftersom att vi nog inte var riktigt bra. Ja. Bara, det räcker så. Och Barcelona landade Frank de Jong. Fruktansvärt bra värvning, får man ju säga. Och också en värvning. Svensk agent är väl egentligen det mest intressanta med den här, eller? Norrköping, ja. Den gamla boysaren, alltså. Han är uppvuxen i Norrköping. Ja, men han spelade ju mest i boys. Han har ju lite kontakter i Holland och träffade ju detto på Frenkie som var fruktansvärd mot Feyenoord för övrigt. Han var mycket så här loja, felpass och... Ja. Riktigt. Sam Larsson lekte ju med de där stjärnorna. Det är jätteroligt, man. Jag tyckte att det var mycket pengar ändå. Jag tycker han är bra, men jag är lite sådär. Grejen lever ju också kring honom nu, en sån här typisk huggsexa som det blir. Han är just nu? Liksom. De bara köper ju allt. Fan. Okej, att jag tycker att Real Madrid underinvesterar och det grövsta, men nu kan jag säga att Barcelona överinvesterar. Alltså, men Barcelona börjar man ju fundera, alltså till att börja med, Paulinho-värvningen var ju uppenbart att det där fanns ju en långsiktig band. Han skulle ju till Kina med ett år. Men den löste de ju bra. Det löste man, det var utmärkt på alla sätt och vis. Boateng har ju jag en liten misstanke om att han kommer ju inte vara kvar i Barcelona. Nej, det känns. Det var väl lösa för att Moni gick till Valencia. Eller vad gick Men då finns det ju andra alternativ att ta in en 32-åring. Nej, men vad, det tyckte jag var en billig lösning. Det var inga 800 miljoner som skulle ut. Liksom, utan det var en billig lösning. Han är spelintelligent, spelteknisk, en fysisk nya. Det är inte så många tillgängliga. Men hur mycket? Alltså, och dessutom finns det väl en agentförklaring här, om jag förstår det hela rätt. Där agentkopplingen också agentkopplas till tjänster och gentjänster och så vidare. Ja, och det är en snabb och smidig lösning. Den typen av lösningar tycker jag ju om, när man löser någonting. Liksom, man kan inte ge tid på att jaga en avbytare till Suarez. Och man inte har någon underifrån, det tycker jag var smidigt. Och jag tror att det här kanske blir skitbra, men... Men det här är ju en värvning som på ett helt annat sätt än de värvningar Barcelona har gjort på sista tiden. Alltså andas det liksom Barcelona-DNA på något sätt. Det är en värvning som
med en spelare som spelar på det sättet som väldigt många Barcelona-supportrar i alla fall vill se Barcelona spela. Den typen av spelare man vill ha i laget. Artur som de kommer in. Jag tänkte säga det. Artur har med blocken. Men fatta ett mittfält med Artur, Frenkie och Busquets. Alltså, det låter jättebra på pappret. Ja, men det, jag det, tycker bara att steget från där han är nu till att gå in och spela ordinarie i det Barcelona. Som Barcelona så faktiskt är okej. Okay. Ska han dit sommar, eller han kommer i sommar. Det innebär ju att Rakitic måste ställas ur. Vidal måste, eller Vidal som typ är en annan typ. Vidal är ju komplement. Han är väl inte alls poängspelare som Rakitic till exempel. Alltså han men Rakitic är en annan typ. Rakitic är ju inte heller den. Alltså, han är ingen poängspelare i Barcelona. Han är ju sittande mittfältare. Han har gått ner på mittback ibland i en... Han gör väl ändå en del mål med något. Han kan skjuta. Den här killen har väl ingenting av sånt. Den rollen så kommer... Det är den positionen de konkurrerar om. Som sittande mittfältare eller spelande mittfältare. Spelmotorsmittfältare liksom. Ja, precis. Om du har Messi så behöver du inte ha mittfältare som är mål. Men det är så här. Men vad jag är lite orolig för, eller jag är bespänd på att se, orolig behöver inte heller vara. För det är ju att Barcelona, jag tycker det är så jävla mycket spelare nu. Och det är jävligt mycket bra spelare. Alltså, folk blir irriterade när jag säger att det är den bästa trupp Barcelona har haft. Det är inte den bästa spetsiga trupp de har haft. Men jag kan inte minnas att någon som sett dem med typ spelare 4-5 i positionerna är så pass bra som de är nu. Och nu kommer det en till. Jag bara ser en farhåga i att... Fast det här är ju bättre än att nota Rabiot, som du pratade om innan. Ja. För det hade ju varit liksom... Absolut. Om inte man säger så här, Rabiot är finansiellt sett en bra affär för att ta honom gratis och kan sälja honom vidare. Mm. Sånt har Barcelona ofta gjort och gjort bra liksom. Mm. Använt sitt namn för att ta Bosman-spelare och kunna sälja dem sen och tjäna... Alltså, det är en sak som man kan... Här. Men visst, jag håller med. Jag tycker inte att det är en dålig värvning. Jag blir bara liksom inte orolig. Vi pratar nu om problem med Dembélé, Suarez, Messi, Coutinho. Det är liksom börjar bli det blir trångt. Mm. Sen har finns det ju allt där tänker jag. Det finns ju också en agenda att man vill ju knäppa Paris på näsan efter Neymar. Men det var det jag menar, det blev ju atropris på honom också. Det blev ju huggsexa här. Ja, men alltså, man gjorde ju på en prestigevärvning. Alla skulle ha honom och de vann. Ja, och man gjorde ju också så att precis som man gjorde med Vidal som var på väg till Inter och gick in och hijackade den. Eller Malcolm som var på väg till Roma och gick in och hijackade den. Här var det också. Här var det, han skulle på lån till Tottenham, hörde jag någonting om att du pratade om. Det skulle nog vara apropå att prata om Tottenham, var det jag sa? En bra sportchef ska ju ta sådana spelare. Ta en Malcolm, ja. Exakt, vad ska en bra sportchef göra nu i läget när Tottenham är spelare? De ska kolla på spelare som är unga. Malcolm var en spelare jag hade i huvudet, det visste inte som att det var på gång. För det är ju så här, en spelare som de går ju på överflödet. De har ju gått på PSG till exempel. Barcelona, PSG, men sen för de behöver låna ut sina talanger. För att de ska, för Barcelona ser ju om han är bra Malcolm i Tottenham. Han får speltid och kan utvecklas. Det höjer deras värde på spelaren. Eller så går man och plockar typ PGO-inspelare. Typ spelare som måste ställas ur balansräkningen. Financial fair play hänseende eller motsvarande. Eller spelare som blivit utkonkurrerade men lite för dyra kvar. Då behöver man inte köpa spelarna. För det var det jag skulle komma in på. Att Tottenham behöver inte köpa en spelare. De behöver bara kalkulera på vad kostnaden är för en. Låna ett halvår och hyra med option. Alltid med option. Om någon är riktigt bra. Och sen så tar jag över lönekostnaden. Så det, Malcolm är typ bra. Det är ett lysande exempel för någon som nu är intressant. För alla klubbar som behöver stärka sitt lag i det fönstret. För han behöver få speltid för Barcelona. Det ligger i Barcelonas intresse. Och han är helt utanför, han är helt i frysboxen. Ja, det ligger i Barcelonas intresse att han går någonstans där han får spela. Det här tycker jag är lite intressant också. Malcolm är ett exempel, Higuain ett annat. Det är väldigt mycket, jag vet inte om det bara är en känsla, men det är väldigt mycket sommartransfers som var liksom profilvärvningar i somras. Som nu bara efter ett halvår så bara går på lån någon annanstans och misslyckas. Kolla Mickey Batshuayi-lånet i Valencia, liksom total bara trainwreck. Mm. Gelson Martinez också. Gelson Martinez så väl drog väl till. Martinez heter han, ja. Gick till Monaco. Ja, precis. Det är väldigt mycket sommarvärvningar som uppenbarligen har varit felscoutade eller inte funkat rätt. Det blir väldigt intressant. Chansen. Förlåt. Mm. Ja, det blir väldigt intressant att följa om ekonomin i Barcelona ändå. Så, ja, men Kina-pengarna kommer, det är lugnt. Ja. Ja, och det jag säger, vi har just pratat om det omvända, så det är så att klaga. Det är så många klubbar i toppfotbollen idag som sitter och inte satsar. Så att egentligen ska vi vara glada för att de satsar. Men nu som Barcelona-supporter tycker jag nästan att vi går mot överflödsförbannelse. Och jag är orolig för, finns det täckning för alla de här finanserna? Det kanske finns det. Det finns ju lån och alltihopa också. Liksom. Och jag vet inte, man har ju både Real Madrid och Barcelona har ju väldigt förfördeligt med banker. Eller åtminstone haft det tidigare. Fast det tror jag är, alltså just bankerna i Spanien har varit väldigt snälla mot spanska klubbar.
Men det kan de inte vara längre, för de är finansierade av EU och krisfonder och grejer. Och så att dessutom, det kommer att bli mindre av det. Det där är bra. Och Barcelona har väl dessutom, om man tittar på den globalisering som den klubben har gjort på sista tiden också. Man tittar på deras aktiviteter i Japan med Rakuten och alltihopa och han, ägaren där. Det finns ju en anledning till att Iniesta gick dit till exempel. Och att Via också går till Kobe till exempel och som är Rakutens lag typ. Och alla kopplingar till Kina med Bartomeu och alltihopa. Det är ju ett lag som mer och mer bygger ett globalt varumärke. Det är såklart, det har alltid varit ett globalt varumärke, det är inte det. Men som satsar på ett annat sätt liksom kommersiellt. Ja, och så, eftersom jag stod gnällt på andra lag så ska man vara glad för det. Men så att man vill ju gärna se att siffrorna går ihop i slutändan. Alltså nyttemaximerande är all ära, men det får inte vara... Ja, ja men man spenderar... Ja. Och då har vi inte nämnt den bästa transfern av alla i det här fönstret. Balotelli till Marseille. Kan vi hitta en bättre mix eller? Det kan ju inte bli annat än kaos eller fantastiskt. Ja, det är... Kaos i kaos blir bra. Man önskar nästan att Bielsa säger upp sig på studs och åker ner för att ta hand om det där. Eller? Hela det här laget. Minus och minus eller... plus. Va? Så att, det borde det sitta. Nej, det är ju en fantastiskt rolig värmning. Ja, det är... Ja, den är härlig. Charmigt gjort. Henri fick då, ja. Förlåt? Henri fick då, ja. Ja... Ja, alltså, det var ungefär lika tråkigt som med Pippo. Och Jardim kom tillbaka. Men det var väl ganska, ja, hur ska han inte kunna få gå då? När, men det var väl kanske fel att släppa Jardim från början. Det var kanske om nu ska... Alltså, Jardim går ju vinnande ur där. Han är ju ett geni på att han fick liksom... vara orörd så länge, undrar jag. För det var ju många klubbar. Tagit unga bra spelare, utbildat dem och gjort högre värden. Det borde alla vilja ha. Men du får ju också en Jorge Mendes på köpet. Men det borde, många är ju redo, liksom, redo att sälja sig till djävulen för det. Liksom, för att det finns ingen som är så positiv till Mendes. Som... Nej, alltså, så här, han gör ju fantastiska saker. Alltså, Wolves är en fantastisk resa, heter det? Entreprenör och liksom, så här, välgörare och filantrop. Hörrni. Som person skiter jag. Jag bara tittar på han gör väl, han lyckas ju väldigt bra med det han gör. Vad är vi på då? 10K. Oj, nu tog jag till minus 2. Oj, oj, nu måste i jag grader. Alltså minus 2 i grader. Jag måste åka nu. Jag är vi har 10 010 prenumeranter. Härligt, det firar vi nästa vecka. Jävlar, jag skulle dragit vid...